Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, nu har vi äntligen kommit till Vinnies andra soloalbum. Eller vad ska vi kalla det? Eller är det ett soloalbum? Nej, det är ett bandalbum. Det heter ju Vinnie Vincent Invasion. Så att det är Vinnie Vincent Invasions andra album. Och det finns en likhet med Ace Frehley som jag kom på i morse när jag satt och åt frukosten där, att bandet varar i 2 skivor och sen är det solokarriär som gäller redan efter. Att det höll inte mycket längre än så. Och det hände vissa omständigheter. I Ace vart det sparken för vissa, och i det här projektet så blir det ju sparken för Vinnie själv istället i sitt eget band. Och det är lite roligt på ett sätt när man tänker efter. Det här är ju oerhört smärtsamt, kan jag säga. Återigen att ta fram en av de här skivorna som man trodde var på ett visst sätt och som nu visar sig att det var det ju inte. Ja, men det är ju rätt så stor skillnad på den här skivan jämfört med förra skivan, tycker jag. Jo, förvisso. Det är ju inga nudlar. Han har ju kastat bort snabbnudlarna, och nu är det ju mer som Daniel säger, att det är solon. Man låter tonerna gå ut lite och han vajar lite på den här vajarmen lite då och då. Så att det är ett helt annat gitarrspel, och det är ju intressant egentligen att veta där, varför är det? Jämfört med första skivan där det är ett jävla nudlande hela tiden. Så att och jag tror inte vi kommer få svar på den frågan heller, varför det är så. Men innan vi börjar på skivan så ska vi ta upp några frågor. Vad hände med bandet från den första skivan till den andra skivan innan de sätter igång och spelar in den här skivan då? Då har det kommit upp lite intressanta saker som jag har hittat. Jag hittade 2 intervjuer. En med Bob Rock, hette han Bob Rock? Bobby Rock kan man säga. Bobby, ja. Och Mort Slaughter. Båda de har gjort uttalanden om den här tiden, och de går ju lite isär från det Bernt presenterade förra gången. Att du körde ju Vinnie Vincents version. Och ja, du är ju, någon måste ju göra det. Ja, du är ju djävulens advokat, och du är ju där och sitter och härjar och försvarar Vinnie i alla väder, och det börjar bli lite konstigt att du alltid försvarar Vinnie, men det är en annan podd vi får ta upp, den där fascinationen av Vinnie som baseras på ett möte i Uleåborg 1983. Ja, där hade det inte varit för det på mötet så hade du ju kanske haft en annan podd, precis som du säger. Ja, då hade du avskytt Vinnie och tyckt att han är fruktansvärd, och kanske istället. Men så är det när man äter kakor med någon man verkligen tycker om, och då blir det ju så i sådana fall. Men det som kom upp där då. Ja, riva av plåstret med Marco. Om vi säger så här, jag la ju upp lite polls från förra skivan på vår Facebookgrupp, och vilka låtar som folk tyckte om. Det var väl ungefär samma som vi. Det var några låtar som fick nadda röster. Det var lite roligt. Och det var ju väl stort sett de låtarna vi också tyckte. Back on the Streets, stor favorit. Tycker bland de flesta som lyssnade på den. Och vad var det nästa steg? Det var ju det här att vi tog upp vilken version utav Back on the Streets är bäst. Och det var ju John Norums version som vann där. Okay. Fast Daniel gick in och röstade för fullt på Vinnie-demot där. Så att men det är intressant att se det. Men där, om vi tittar på den här Back on the Streets med John Norum-versionen, så är det här. Då har vi ju någonting som du sa i podden som jag tänkte jag satt och klippte. För då säger du att Vinnie älskar syntar. Ja. Och det finns ju inte på hans version överhuvudtaget. Men på John Norums version så kommer det sådana här syntar på väldigt bra ställen att de förhöjer låten. Och då blir det här som jag sa att det var brist på, som Daniel varit förvånad att jag tyckte var brist på, att det händer ingenting. Det bara maler på, och
under klippningen så lyssnade jag på Frills in the Night och den är väldigt lik på samma sätt, att den bara maler på. Det är en bra låt men det händer ingenting. Så att det är roliga analyser vi gör i podden och sen speciellt när man sitter och klipper där så kommer det ju fram så här, vad fan det var så. Jag tycker man hittar ganska många kopplingar mellan Animalize och Vinnies soloskiva. Det känns som att det finns någonting där, både i texterna men också i en del gitarrspelande som påminner om låtar från Animalize. Jag hittar fler kopplingar på den här skivan tycker jag. Ja, det förstår jag, för det har jag tittat själv på den här gången, på de texterna. Det är mycket All Hell's Breaking Loose film till och med i en textrad. Och jag har varit bara så här, vad gör den där? Och så försökte jag få in den i samma. Nej, ibland får han Balls to the Walls. Finns också med. Och det blir så här, varför? De har ingenting i sammanhanget att göra, men han tycker att det låter häftigt. Det där tar vi med. Så att det finns lite roliga grejer på det sättet. Men sen när vi tittar på de här, jag la upp lite videos. Den första vad folk tyckte om den här imagen och det var ju lite si och så. Och där man kanske var lite för mycket hårspray som vi alla kom fram till där. Och jag hade förväntat mig att Daniel skulle ha hårspray. Ja, just det. Jag försökte idag men det händer inte så mycket på min frisyr om man säger så. Och sen var det den här live-video. Det var svårt att hitta livesnuttar för jag ville hitta livesnuttar de har spelat med de här häftiga kläderna de hade i video. Det hittade inte jag fast jag sökte på YouTube. Jag hittade med de här att de sitter i en rökig lokal och det är en jävla dimma och det ser varmt ut som fan och allt det här och Vinnie spelar och ja, det är ju inte så här jätteupplyftande konsert. Jag vet inte fan om jag hade tyckt att det var så grymt men på den tiden var man såld och tyckte att allt som var Kiss-relaterat var häftigt och man åt det med hull och alltihopa. Man bara tog emot det och idag gör jag kanske inte det på samma sätt. Det var de grejerna. Har ni tittat på live-video förresten? Så jag la upp? Nej, jag har inte sett det, men det jag kommer ihåg livemässigt, det var när de körde typ Lick It Up. Vad gjorde den? har jag sett någon gång. Ja, vad gjorde den där? Ja, men den kunde han väl ha med, tycker jag. Han var ju ändå... Jag menar, det är ju lite filmpengar i alla fall. Ja, men också sen tänker jag, frågan är hur mycket han gjorde på den låten. Han kan ha gjort väldigt mycket på den låten. Tror jag. Ja, det är som, han gillar ju den låten och han har ju tjatat på den oftast på många konvent och sånt där och så drar han fram den gärna, den låten. Jag tycker det är skönt så länge man kan motivera att man har varit med och skapat låten. Då spelar det ingen större roll vilket band det var i. För att till exempel jag var så Key Marcello nu här igen och då spelade han bara låtar från de skivorna han var med. Så det var de här 2 skivorna efter Final Countdown. Och det känns ju rimligt fast han inte är med i Europe längre så känns det ju mot. De släpper ju då den skivan 91. Prisoners in Paradise tror jag den heter. Och dagen efter, vet ni vilken skiva som släpps då? Ja, då är den här ödesskivan, Nirvana. Så det var så tydligt tronskifte. Innan vi går in på skivan, för det här händer i mellanperioden här då. Och vi börjar med en kontroversiell sak. Det var det här att Bernt hade ju hittat information eftersom han är på Vinnies sida att det var Vinnie som fixade skivkontraktet. Det är ursprungligen, jag lyssnar färdigt här nu. Nu är det som amerikanska gubbar direkt ska börja vifta så här. Och då är det Mark Slaughter som säger att det var Strum som fixade dealen med skivbolaget tillsammans med han som hade följt med Vinnie som var på något sätt Kiss-koppling på något sätt och tyckte att Vinnie skulle ha en solokarriär i sådana fall. Att det var de som fixade dealen. Det är ju jättespännande för att min källa är ju Vinnie Vincent själv år 2018. Ja. Så att det är ju väldigt spännande att det skulle vara så att man säger så. Och det kan ju förklara också varför, som nästa punkt här, Vinnie gillade inte Mark från början överhuvudtaget. Och han gillar inte Mark än idag, tror jag. Nej. Jag tror inte de kommer överens och kommer aldrig sitta vid ett middagsbord igen
överhuvudtaget. Jag fick ju frågan i den där podden som Three Sides gjorde med Mark. När snackade med Vinny senast? Ja, det var ju typ dagen han fick sparken. Sen han har ju aldrig pratat med honom mer. Han har aldrig sett honom på flera gånger. Nej. Och jag tyckte inte... Hade han så mycket agg mot honom eller sånt här? Det tyckte inte jag i samtalet riktigt att han var arg på Vinny. Nej, han var väldigt... Mark önskar ju bara Vinny lycka till och hoppas att han skulle komma igång med låtskrivandet som var hans stora styrka och sådär. Så att det lät ju väldigt sunt. Sen är ju den här Mark Slaughter känd för att vara en riktig lagspelare. Kanske motsatsen då till Vinny. Ja, så att och sen får vi tänka att Mark var ju väldigt ung när han kom till bandet där. Och vad jag förstod så var väl första gången, enligt Mark om jag förstod det rätt, det var när han kom till videoinspelningen riktigt. Det var ju första gången riktigt han skulle samarbeta med bandet där och göra någonting ihop med bandet. Och videon är lite rolig, de här som Bernt rekommenderar, det här dokumentärer man har gjort. Som har släppts i 3 olika delar. Det var säkert bara en film utav inspelning hur de står där och har konstiga frisyrer och allt möjligt. Och apropå videoinspelningen där, det måste vi säga att på förra podden så satt jag och klippte ljudpodden först och den var ju jättebra och jag tyckte vi hade en bra diskussion om det här med objektifieringen av kvinnor. Och det var en bra diskussion. Det var bara det att det stämde inte sen jag klippte videopodden. Det fanns inte en enda kvinna med. Och jag tänkte, vad fan är de där storbystade kvinnorna som är filmade underifrån och allt det här? Det är ju problemet när man går igenom stora YouTube och så hittar man saker. Ja. Och så kanske man borde ha tagit källa på det. Det hade ju varit väldigt bra. Jaha, har du sett någon ommixad version? Eller? Jag vet inte, för efter vi pratade om det här så gick jag ju tillbaka och tänkte, hur jävla svårt kan det vara? Jag bara snubblade på den här. Och jag letar och det finns ju inget. Och så började jag fundera på, är det jag som ser brudar överallt? Eller sjuksköterskor och sånt där? Så inser jag det, nej. Jo. Nej. The dirty mind of Bernie. Så därför så, jag beklagar ni som har letat efter brudarna att ni får nog ta lite OLV-chips istället. Ja, så på videopodden har jag klippt bort den biten helt och hållet. Medan på ljudpodden, jag tänkte först att jag skulle gå och ta bort, så var det mina söner så, ja, men om du tycker att det var en bra diskussion, vad fan ska du ta bort den för? Nej, jag tar inte bort den, för jag tyckte det var en bra diskussion i alla fall. Jag där. Och det får jag stå för. Ja, vi var ju rörande överens om att texterna var ganska smaklösa och det kan vi ju stå fast vid i alla fall. De är ju på gränsen. Alltså det är som ingen finess, det är inte som när Paul Stanley skriver en text, feel my heat taking you higher, burn with me, heavens on fire. Att man använder lite metaforer, utan det är såna här lite halvsliskiga metaforer och det fortsätter väl till viss del på den här skivan också tycker jag. Inte lika mycket, det är lite lugnare. Till viss del. Det kommer ibland så här lite glimtar. Och då kan man ju inte hålla sig. Nej, han kan inte hålla sig. Det var bara en video. Det sa ju, nu ska vi se, var det Bobby Rock som sa det, att det var en video beror på att sångaren originalsången hade lite emot det där att han skulle mima till hans röst. Och därav var det bara en video. Jag vet inte om det stämmer eller vad de säger, men Bobby Rock verkar ju vara en man som har huvudet på skaft och han verkar inte ha rökt på så mycket under sin karriär och allt det här, så att vi får väl lita på att det stämmer, och han har ju skrivit böcker och sånt och han sa det klart och tydligt, det var därför det inte varit några fler videos från den skivan, och det egentligen var ju tanken och att de skulle promota, för att jag gick in och tittade efter, den hade ju sålt rätt så mycket och den hade nog sålt ännu mer, för att det stod 400 000 copies. Som vi vet om så här långt efteråt. Och det är ju väldigt mycket för en så här nudlingskiva tycker jag i alla fall. Så att det, folk kanske var som vi förväntade oss Vinnie Vincent och hon tog det med hål och hull. Speciellt Bernt som var hemma. Det tog vi aldrig upp där. Du var ju i garderoben, Bernt. Gick du ut ur garderoben och köpte den här skivan och sen gick du in där igen? Jag ska säga så här i all ärlighet. Vi har nämligen tänkt väldigt mycket på det här.
Och dels så gick jag inte så djupt in i de här skivorna då. Sen var ju det märkliga var ju att när jag och Olle åkte till New York, till Albany 1990, så var ju Mark Slaughter där. Jag kopplade aldrig då att Mark Slaughter var samma Slaughter som i Vinnie Vincent Invasion. Och att Slaughter bildades ungefär samtidigt som Vinnie Vincents Invasion fanns som band. Det finns mycket spännande där och hur enligt en av bandkällorna sa att anledningen till varför Slaughter fick skivkontraktet, ja, de fick Vinnie Vincent Invasions skivkontrakt därför att Vinnie hade bråkat så jävla mycket och dessutom ville slänga hela inspelningen till den här plattan som vi snart ska börja prata om. Den ville han slänga, för han tyckte att den var kass. Så att, ja, det var för lite Vinnie. Ja. Nej, så att det är jävligt sorgligt. Men just som svar på din fråga, jag hade nog inte så jävla mycket koll på den här tiden. Okay. Jag konstaterade att det var hårspray och jag köpte de båda skivorna i USA i sån här longbox. Jaha, okej. Då köpte du dem på CD de andra orden? Jajamän. Jaha, okej. Och den historien är också spännande. Det kanske vi kommer till. Ja, det får du ta på slutet som bonus i sådana fall då. Men sen var det en annan grej som var det att, jag vet inte om det var Mark eller Bobby som sa, jag tror att det var Mark som sa att Vinnie ville inte turnera eller ha band egentligen. Det var ett tvång att ha det. Men att han kände inte, och det är väl lite åt det hållet vi har sagt, att det enda band han har fungerat i, det är Kiss, och där har han ju haft hårda tyglar. Ja. Två män som vet hur man styr ett band, och de har haft en problematisk gitarrist innan som har fladdrat hit och dit och sånt här, så att de vet hur man ska handskas, och jag tror att det var väl det som hände med Mark St. John, att då hade de väldigt mycket erfarenhet att här, nu åker det väck fort som attan innan det blir alldeles för dåligt det där då. Ja, den här intervjun med Mark Slaughter, den tycker jag man kan gå och lyssna på. Den var väldigt bra och väldigt jag ska lägga ärlig. upp dem samman. Det som var så tråkigt, det var ju att hans första gången han träffade Vinnie Vincent, om det nu var på den här inspelningen, så såg ju Vinnie honom fullständigt. Ja, han var väldigt neggig. Otroligt negativ mot honom och tråkig inställning. Och sen kunde han ju kläcka ur sig sådana här saker. När Mark berättade när han skulle gå upp på scen, då kunde ju Vinnie säga, ja, om du sjunger lika dåligt som igår, då kommer du nog att få sluta spela i mitt band. Nu kör vi. Alltså, vilken peptalk. Ja, och han sa ju det, att han hade ju den här elaka, alltså väldigt lugn och fin i tonen när han säger elaka saker. Ja. Så du har haft tur, Bernt, när du var där i Uleåborg med dina kaffe, att det inte kom så här konstiga sager till dig där då. Det som har varit väldigt intressant under den här resan som vi har gjort med 2 stycken Ace Frehley soloalbum, och sen nu vi är inne på andra Festens soloalbum, kommer vi fram till att det var ju inte, utan gruppalbum. Alla de här gruppalbumen har ju liksom väckt både minnen och framförallt att man kan få tänka att men så där vill jag nog inte ha det. Man har alltså glömt hur det var, eller att man förstod inte bättre. Och jag vill säga att det är samma sak här. Jag skulle säga att jag förstod inte bättre då. Nej, men då tog vi emot alltihopa som det var bara. Det sista jag vill ha innan vi kommer till skivan, det var ju att de här konserterna som var efter första skivan, det var ju att, vad jag förstod på Mark, att Vinnie hade en avslutning på 20 minuter. Oj. Och bandet har gått av scen, har redan börjat ha meet and greet med fans, och han står och solar i 20 minuter efteråt. Där kan man väl säga, hur var bandkänslan? Det säger väl rätt så mycket. Bandet går iväg, man har inte tid att vänta ens en gång att han ska bli klar. Och där kan man väl säga, ja, Vinnie kanske blir lite pissed off också på det sättet att man bygger ju upp någonting, att de vill markera till honom. Det är väl ungefär som Paul markerade på Lick It Up-turnén. Vinnie Vincent on lead gitarr när det räckte. Och så vidare, så här, jag är inte klar. Du är klar.
Och det värsta var att han verkar inte ha lärt sig någonting, för den här Creatures Fest som var för några år sedan när de samlade Ace Frehley, Vinnie Vincent och Bruce Kulick på samma konvent kunde ha blivit hur häftigt som helst. Och det var planerat att de skulle spela på olika sätt. Det slutade med att Vinnie Vincent ville inte ha någon trummis, så jag förstår, så de hade förinspelade trummor. Han ville inte spela några låtar tillsammans, så största delen av den här konserten det blev att Vinnie Vincent gick upp och bara stod och sola på den där tanken på stridsvagnen. Och börja utan någon på eller någonting. De hör bara, det är någon som börjar spela. Ja, då står han där och nudlar lös på gitarren. Ja, det finns ju... Och länge, det går ju att se på YouTube. Jättelänge och inte så kanske... Och jag har ju hört utav de vänner som var där, de var ju fly förbannade många. Ja, det var ju, Carlén var ju så här, fan, det börjar någonting. Och det var trångt att komma in, en liten dörröppning och man kommer inte in i det här evenemanget. Ella kunde inte komma in, hon hade väska. Nej, du får inte ha väskor här inne för det skulle inte filmas någonting och allt det här. Och sen är han ju fastklistrad där ovanför trumsetet som han har som en egen kungatron där. Och så ska Bruce vara på ena sidan på extra numren och Ace på andra sidan. Det är ungefär, jag är the king. Och sen är ni undersåtar, ni är prinsar här till mig. Det blir lite, istället för att vara där nere allihopa och göra en bra grej utav det. Han klarar inte av det, Vinne. Tyvärr blev ju hela den där tillställningen en riktig trainwreck. Det kunde ju ha varit hur häftigt som helst. Men det underströk ju bara problematiken med Vinnie Vincent. Och förmodligen är det väl en del psykologiska saker där som man inte riktigt klarar av att hantera. Ja, det är väl bara Bernt som vet egentligen vad som finns innanför dessa små kakor. Om man säger så. Men det här är ju det som ni berättar nu. Det är ingenting som jag känner att men gud vad bra. Vad duktig han var, Vinnie. Nej. Jag har nog berört det här flera gånger förut att på något sätt, jag vill ju tro att han har rådgivare som ger honom goda yxkraftsvar. Men samtidigt så finns det andra människor som säger att han har inga rådgivare. Han är sin egen rådgivare. Och då blir jag lite besviken. Han har väl låtsas ha rådgivare i 25 år ungefär. Han brukar ju låtsas att det finns en stab runt honom, men det är ju bara han själv. Det är lättare att låtsas och gömma sig bakom något och skylla på något fast man själv tar besluten. It's a typical night out on the town for us, and I mean, it's right now. A virtual smorgasbord of the most exotic and erotic women in the world. He said it is paradise, I'm telling you. We haven't heard from you guys for a while. What's been going on with the band? We're on our second album right now. It's near completion, and it's devastating, bound to kick your ass. No doubt. And Dana, you're producing? We're both producing the record together. We're doing it out of Baby O Hollywood and now Cherokee, where Motley Crue just did their last record. And it's bound to kick your beep. That's right. It's a fun one. It's really a party record. All right, why don't we take a look at one of your videos? You guys want to throw to it? Here we go. All right, Canada, here it is. Boys are gonna rock! Yeah! Woo! Ska vi gå till albumet här nu? Nu har vi tagit lite grejer innan som hände här emellan då, och sånt här då. Och skivan kom ju 17 maj 1988. Köpte ni den då? Jag gjorde det då. Det vet jag. Någon gång runt det datumet. För jag ville ha den och jag vet inte varför jag var så exalterad efter första skivan. Men jag får ju tänka på den personen jag var då. Fast här har jag ju hittat min stora kärlek som var då 88. Så mitt i den vågen så ska jag ha Vinnie där mitt i det hela. Allt var rosor och doftar gott förstås. Det var väl någonting. Och det var fortfarande då jag köpte skivor mycket faktiskt på den här tiden. Ända fram till 93 när min son föddes första. Då tog det slut på skivköp. Det var inte ut ekonomiska skäl. Det var bara att jag tappade intresset faktiskt. Marco, det här känner jag igen fast jag ligger lite efter dig. Mina barn kom 2000-2001 och jag kan säga att det finns år som jag inte har koll alls. Ja, du Daniel har skaffat skivan efteråt sen då? Ja, jag lär ha köpt de här. Jag kommer ihåg att jag köpte dem väldigt billigt för 20-30 spänn. Ja, 29 kronor har du sagt. Ja, precis. Tidigt 90-tal. Ja. Men ungefär samtidigt som Revenge och det där. Och samma på Ja, då var det lite ju inte som igen.
Vad sa du? Då var det ju Vinny-hype igen i Revenge-tiden. Det var ju lite Vinny-hype. Jo, han kom in där och fick en chans till, men han sköt sig själv i foten igen. Jag kommer ihåg när jag läste de här, det fanns en engelsk Kiss Crazy fanzine som var rätt bra intervjuer. Och där finns en lång intervju från studion medan de spelade in Revenge. Egentligen den enda jag tror jag läst som är så omfattande. När de intervjuar Gene och det är någon fler, om det är Bruce eller vem det är. Och då har de inte ens spelat färdigt skivan, klart. Och redan då så såg han ju Vinnie Vincent i den där intervjun och säger att han är liksom helt lost. Och han liksom, när han får the keys to the kingdom, då hänger han sig liksom. Jag tror att det är väl någonting i hans karaktär som stör dem väldigt mycket. Och det kan ju vara det här att det är lite för mycket egotripp många gånger. Och, han verkar ju vara riktig solotyp. Alltså. Han klarar inte av att jämka och mötas halvvägs, verkar det som. Utan my way or the highway. Ja, så att men vi har ju då en ny sångare på den här skivan. Alla låtar med Mark Slaughter. Vad gillar ni hans röst? Den är väl lika skrikig som den förra. Jag är inte förtjust i den här rösten heller, och det var jag inte i, om jag minns rätt, varken Fleischman eller även skrikaren i Frehley's band. Men det var tydligen trenden, man skulle sjunga på det här viset då. Det har du ju rätt i, alla är ju väldigt lika, så att det är ungefär samma typ av sång på allihopa. Och vi förstår inte varför, men det kan ju vara modetrenden på den tiden. Men jag tycker Mark Slaughter kan ha en lite mer rockig röst ibland också. När han faller ner i tonläget, och det upplevde jag aldrig med Robert Fleischman, att han fanns där. Är han förresten släkt med de som gör tågbanan, Fleischman? Jag har funderat. Jag tänkte på det när jag såg namnet Fleischman. Det är Fleischman-tåg. Det har inte jag tänkt på faktiskt. Ja, så det är lite lustigt. Där. Har man haft Fleischman-tåg när man var liten så ja. Ja, okay. Det var budgettåget. Ja, det Märklin, det var ju det dyra tåget. En rundbana. Fast Marco, budgettågen på den tiden, det var ju Lima från Italien. Ja, fast de var bra. Men nu ska vi inte prata tåg här. Jag ser på Daniel här, totalt ointresserad. Ja, lite så, men jag köpte, alla mina pengar gick till Star Wars-gubbar, så det var det jag köpte hela tiden. Oj. 30 kronor styck kostade de, så när vinner Vincent-skiva. Ja. Nej, men för mig är Mark Slaughter betydligt bättre än Fleischman. Jag håller med båda vad ni säger. Han sjunger ju lite högt för det mesta, men det är mycket mer dynamik i rösten. Han kan lägga till lite och lite mörkare toner, och speciellt på någon låt där går han ner och sjunger lugnt. Det är någon av balladerna, och vi kommer till den. Då tycker jag det låter riktigt bra. Ja, jag tycker han är inte fast där uppe i falsettsången, utan han kan variera. Även om jag håller med Bert, jag tycker han sjunger lite för högt för min smak. Ja, men det är nog trenden på den här tiden då. Vad gillade ni omslaget då? Det är ju åt samma håll. Det är ju samma omslag. Nej, nu har ju vet stigit upp i rymden här nu. Nu är det ju second coming eller second sightning som är på G här igen. Ja, visst, men de påminner ju ganska mycket om Fraileys omslaget igen. Det är lite åt det hållet. Där. Jag vet inte om det var väldigt poppis med rymdtema på den här tiden. Fast den är ju snygg ändå. Han har ju polerat in den där Invasion-loggan rätt så bra där också. Så att det... Har ni tänkt på det? Warrior som är hans... som det där bandet han hade. Det är ju egentligen 2 enkelven i Warrior. Ja. Vinnie Vincent. Jag tycker lite fränt också. Han gillar sina ven. Ja, så att det är lite här. Det är viktiga grejer där. Vad finns det mer att säga? Det vi ska se, det är att Jeff Scott Soto är backingvokal. Vad är han känd för? Han har väl varit en massa band. Vad kommer han ifrån då? Jag vet att han ser väldigt cool ut på scen. Men han har varit mycket i Sverige och härjat och haft sig. Och så. Och han var ju Yngve Malmsten. Var han ju med också i början där. Och gjort mycket fina grejer och sånt här. När Yngve var intressant tyckte jag i alla fall, innan det vart alla dessa klassiska toner kom in där.
Nu sjunger Yngve själv, vad har jag förstått på senaste Ja, skivan. ibland blir det bra och ibland blir det inte så bra när Yngve öppnar mun. Så att det funkar, det är ingen fel på det. Men, Nej. så att det funkar väl också, men det är ju mycket instrumentala grejer i det. Skivan pikade som högst på 64 plats på Billboard 200. Är det högt? Bernt som är statistiker, är det? Jag skulle säga att för att vara en hårdrockskiva, ska vi se här, en hårdrockskiva utgiven av en smalare artist, ja. Hade det varit mig, den hade det väl varit en besvikelse, för att de har ju en helt annan kategori, eller Zeppelin, eller någon av dem. Jag skulle tycka att det är klart rimligt. Jag funderar nämligen på att den första framförallt är ju utgiven med svensk pressning, och det betyder att då borde skivbolaget ha faktiskt trott på det. Sen vet jag att jag sa att svenska bolaget var Sonett. Det är nästan sant, för det var EMI. Det var de som hade rätt till kryssades. Ja. Det blir så när man säger saker, och sen inser man det att här får vi komma med rättelse. Det är en podd. Jag är däremot osäker på skiva 2, därför att den... Du ställde ju frågan förut, Marco, om garderoben. Den första skivan när den kom, den var ju väldigt hypad och alla snackade om den, så den köpte jag ju då. Men sen så var det ju ingenting förrän 90 när vi var i USA, och jag köpte båda de här på Longbox. Så jag har ingen uppfattning om den här när den kom 88. Jag kommer inte ihåg, för första skivan så var det ju mycket Vinnie Vincent, har jag för mig, okej, och det här. Och i de här tidningarna som fanns då på den tiden. Jag kommer inte ihåg att det var så mycket på den här skivan. Det är nog därför vi inte har hört talas om den så mycket då. Nej, jag har för mig att det inte var det, men jag skaffade den i alla fall och har köpt den och tyckte det var spännande, men jag vet inte hur mycket jag lyssnade på den, för jag kommer inte ihåg så mycket låtar för jag började lyssna för några år sedan. Var det någon som spelade en ballad från den här, och jag fastnade för den balladen. Och då har jag lyssnat på den här skivan lite mer, men det är en ballad som jag tycker är bra, sen kan man ju diskutera det mesta. Också. Men det kom ju 2 singlar, den här Love Kills and That Time of the Year. Och det är ju ingen Boys of Gonna Rock, det här är ju ballader båda två. Ja, man försöker väl rida den där vågen. De är inte sett någon av dem. Nej, men just 1988 kom väl den här, och det var ju då det började bli overload på ballader och lite mjukare rock. Det är bara att lyssna på kanske Crazy Nights, att det börjar gå åt det hållet, lite Bon Jovi inspirerat, men dålig Bon Jovi. Och Def Leppard och allt det här som... Ja, och dålig Def Leppard och inte bra Def Leppard. Ja, som var hypat. Ja, ungefär. och så att det är bra genomfört, bra spelat, men det finns ju så många av den här typen, det sticker ju inte ut riktigt. Nej, det och man kan se, och sen var det ett tredje spår som fick mycket radiospel, det var Ashes to Ashes som står, men det vart aldrig någon singel, och det är första låten på skivan som vart radiospelad mycket, så att jag vet det. Och vad gäller videosarna, det var väl ungefär som han Brandvold sa på det här med Marks låt, att det var väldigt mycket fokus på dig, Mark, på de här videorna, jämfört med första videon där det var fokus på Vinnie Vincent. Var det någon orsak? Så att där tyckte jag att han hade varit observant och tänkt på perioden. Varför har skivbolaget helt plötsligt lagt så mycket fokus på honom? Ja, han var väl snygg, tilltalande, såg fin ut och sjunger kärlek, det ska sälja. Och så var han så du kan ju klicka alla de där rutorna, liksom snygg frontman, ballad, lite sex i texterna, eller sensuellt i alla fall. Alla de där boxarna, så det känns ju lite konstruerat nästan i den här mallen som var så populär där, som egentligen tog död på hela den här vågen när det blev för mycket. Va? Då kom ju branschen som en reaktion. Och det ska man tänka på också, det här som jag vet, det sa ju Mark själv, och jag har ju sett honom, så jag kom ju på, han är ju väldigt lång.
Han är ju som Gene och Paul, så här, buff, lång jävel och bastant. Lång och mörk. Idag är han rätt så bastant kille, så att på den tiden var han ju spinkig, men han har alltid varit lång. Så att, och Vinny däremot är inte så jävla lång, om man säger så. Så att det är lite roligt. Men det vi kan också säga, att Love Kills var ju med i en film, Nightmare on Elm Street 4. Jaha, nu är Bernt igång. Gillar du skräck? Är det film vi snackar, då är jag på. Utan det var ju med i Nightmare på Elm Street 4. Och, det kommer inte jag ihåg ens en gång. Nej, ingen kommer ihåg den, kan jag säga. Vad handlade den om egentligen? Var det samma vanliga att han är i någon källare och håller på och skrapar på väggen? Kommer ju drömmarna, det är ju det. Ja, det är det alltså. Så att, men var det på 3:an Docken var med Dream Warrior eller vad det var? Kan det vara? Pass. Jag kommer inte ihåg. Ja, jag tror att de gjorde ju också till Elm Street. Det var ju den första filmen som skrämde skiten ur mig. Den första? Jag har ett väldigt starkt minne när jag såg den. För då var jag förtjust i en kompis stora syster. Och så får jag hem till dem och hon var ju mycket äldre, 5-6 år äldre. Jag var kanske 9-10. Oj. Och sen skulle vi då se en film, då slog hon på Terror på Elm Street. Och då satt jag så här och höll för ögonen. Och då minns jag fortfarande som det var igår. Men Daniel, om du håller för ögonen är det ingen idé att du är här. Så då tittar jag ju. Och så rädd tror jag aldrig jag blivit av en film som den. Han kom ju när man somnade, den här Freddy Krueger, och mördade en. Och så höll jag på att läsa, kommer ni ihåg de här böckerna med grön pärm på? Det fanns röda för tjejer och gröna för killar. Jag läste ju de där gröna. Det fanns det bröderna Hardy som jag gillade. Och så hade jag sett den där filmen och så skulle jag gå och lägga mig på kvällen och läsa, som jag alltid gjorde. Och så visade det sig att de bor på Elm Street. Bröderna Hardy. Och nu tänkte jag, nu är han snart här. Så jag var livrädd på riktigt. Så att jag var inte mogen för Elm Street 1. Den var grymt otäck. Tungan kom ut ur telefon, kom ihåg. Jätteäckligt. Ja. Gick du till mamma då när du hade läst boken? Mamma, jag har svårt. det minns jag inte. Jag minns bara skräcken. Daniel, det var inte så att du råkade bo på Elm Street, fast på svenska? Nej, tack och lov. Jag bor ju på någonting som heter Strandvägen. Ja, det är bra. Gräddhyllan. Ja, det låter fint. Ja. Nej, så att det var allt om den här skivan egentligen som jag har hittat lite information, och det är mest Wikipedia om jag ska vara ärlig. För jag har inte hittat så mycket intervjuer förutom de här på YouTube där folk pratar då, bandmedlemmar. Men det är inte mycket som har skrivits som det var om första skivan. Där var det väldigt mycket skriverier om det där. Så ska vi gå till skivan? Ja. Och så börjar vi med Ashes to Ashes.
Det är en Bowie-låt från 82, är det inte det? Inte det där inte. Yes. Ja, okej då. Nej. Vad tycker ni om den? Jag tyckte det var kul efter att ha hört första skivan och komma på den här andra skivan och så låter det så annorlunda. Det första jag tänkte på var Led Zeppelin faktiskt. Det trodde jag inte jag skulle tänka på. Okay. För då är det något riff där som är väldigt zeppelinskt, eller vad man ska säga. Och sen är det en del sånggrejer där och som påminner väldigt mycket om Robert Plant när han gör sina höga toner. Sen refrängen, då började jag tänka på ett band jag såg för något år sedan som är svensk, Crazy Licks. Jag vet inte om ni känner till dem. Ja, det är väl ett Malmöband tror jag, som har varit uppe och turnerat här uppe i Norrland. Så jag har hunnit se dem och jag tänkte på dem. Och då vet jag inte om det är att sångarna är lika på något sätt. Mark Slaughter och sångaren i Crazy Licks. Men det var det första jag tänkte på. Led Zeppelin låter det som. Och sen är det är Crazy Licks också. Så att någon koppling måste finnas där. En sak som jag tycker kanske var mindre lyckad på den här, det är sticket, alltså där, ni vet, som kommer in 3/4 in i låten som ska bryta mönstret lite. Generellt genom hela skivan så tycker jag han har lite mindre lyckade stick. Alltså han drar ner tempot, det blir långsamt. Det här är ju en ösig låt med coola riff. Jag tycker inte man skulle behöva ta ner den så mycket där. Sen var det någonting med avslutningen där. Avslutningen tycker jag är bra. Att den är genomtänkt och inte en sån här fade-out som var så populär på 80-talet. Utan det känns som en färdig låt från början till slut. Bra låt. Och sen, låt är väl som det är, men jag gillar den här låten. Jag tycker det är en bra låt. Okej. Ska jag ta mitt nu här då? Och vi ser väl vi något över här. Du var positiv här nu. Ja. Jag tycker låter lite medioker för det finns någonting men det händer ingenting. Och sen tycker jag väl att Vinny har hittat tillbaks till sina rötter lite, att han har lugnat ner sig lite. Det finns lite tendenser till överspel, men han har lugnat ner sig där. Och när jag hörde intro till låten så tänkte jag på Queen och så tänkte jag på Revenge. Låten här som Gene Simmons, vad heter den, han åker Cadillac i staden? Domino. Ja, Domino, ja. Det är gitarrspelet. Och tänkte, det lät väldigt likt det. Var det som återanvändes sen på den låten där? Och så här, Queen-kopplingen kan ju vara på att jag satt och tittade på Queen-vloggcast igår om 74. Och så jag kan ha blivit påverkad utav det, att jag hörde de här Queen-grejerna där i början. Och jag har skrivit bara lugnare partier, lite tråkigt, men att han är mycket renare solon, lite lugnare. Sen tyckte jag var kul att man hör en akustisk gitarr, för det var ju inga sådana på förra skivan. Så direkt känns det lite mer rock'n'roll och lite mindre sån här gitarrhjälteskiva. Ja, och det är det som är konstiga, att de här skivorna är ju väldigt kontraster till varandra egentligen, jämfört första och andra skivan. Det har hänt någonting. Har han haft ett psykologprat eller har de bara jävlats med honom, Dennis Strum, där inne i mixningen sen och nej, nu börjar han klipp och så kastar han det. Jag vet inte, det är någonting som har hänt där i alla fall. Men vad säger Bernt då? Ja, men ni svarade ju ingenting till mig. Jag har skrivit 2 saker. Jag har skrivit Domino och Led Zeppelin. Det var jag skrivit. Jaså. Har du skrivit Domino du också? Ja. Och Led Zeppelin. Ja, vad roligt. Och av alla ord som finns i den engelska ordboken, Marcus, så ja. Men annars har jag nog inte så himla mycket mer. Jag menar, den är lyssningsbar och den är helt okej. Och så gillar jag fortfarande att den heter Ashes to Ashes. Som för mig är en Bowie-låt. Men det är ingen låt som man kommer komma ihåg och säga, jag blir sugen på att lyssna. Nej, det finns inte riktigt där, tyvärr, tycker jag. Ja, lite synd. Ja. Nej, men vi kan gå vidare. Ja, då går vi nu återgår vi till gamla vanliga spår egentligen. Dirty Rhythm.
Jag har skrivit medioker, tilltalar mig inte alls. Snusket är tillbaka, tjatig. Har tendens till de här konstiga textraderna som Daniel älskar att hitta. Och jag har en där jag kan ta. Och jag vet inte, är Vinnie en bra textförfattare eller ska han hålla sig till melodi? Jag vet inte. När han tar bort snusket så är han bra. Är det snusket med så blir han dålig, för det blir väldigt konstigt sex. När det menar du att han är dålig på att skriva snusk, eller? Ja, det blir det är väldigt så här hårt explicit, och brutalt. På något sätt. Jag tycker inte om hans sätt att se på kärleken. Han har lite svårt för det där. Vi får väl träffa honom och diskutera saker, för jag kan hålla med dig. Ja, det vet jag fan. Då kanske det kommer en piska fram. Det är vad jag tycker om den låten, Dirty Rhythm. Titeln tycker jag låter häftig, och man kan ju tänka sig direkt när man såg titeln så vet jag, jaha, nu är vi där igen. Och så stämde det till fullo. Men Bernt, ska du säga något så att du inte blir utan? Ja, då får du inget kvar sen. Nej. Jag har bara skrivit en enda sak. Höga skrik och varför. Ja, men blir du piskad? Nej, då blir det ju så. Om jag får spinna vidare på dina skrik där, så tycker jag höga skrik, det må ju vara, men det låter ju lite som att han håller på med sin dirty rhythm medan han sjunger. Du förstår vad jag menar. Alltså, han är mitt inne i dirt. Alltså, det känns ju som att nu kommer någon och säger, men vadå Kiss? All Night. Heavens on Fire. Nej, de är melodiska och passar in. Det är som erotiska stönanden genom låten. Jag vill inte höra den sångaren liksom nästan idka, vad han nu gör, under låtens gång. Det är väldigt avtändande och får en motsatt effekt. Ja. Man bryr sig inte om, man kan säga så här, jag vill inte veta penetreringen, jag kan väl ha förspelet, det räcker, och sen får min egen fantasi, som det var på gamla 50-talet, du ser förspelet, sen kommer vattenvågen och brynet och allt det här, och det är bättre egentligen många gånger. Låt mig få påminna er pojkar om Donna Summers Love to Love You Baby 1975 på Casablanca Records. Den var det ingen som gnällde över. Jag kan ju säga det är svårt att gnälla då. Och jag satt och lyssnade på den när jag var liten, för mamma hade den skivan, och den har jag suttit med hörlurar och lyssnat. Oj, vad gör hon för något? Det måste jag gå och lyssna på efteråt, den kommer inte jag ihåg. Så det är kanske därför jag är skadad som jag är, så att man ska inte lyssna på sånt där. Men sen måste vi klämma in en av hans klassiska textrader här då. Ekvilibristen Vinnie Vincent. Förra skivan så hittade vi den här, han gjorde, om man piskar någon med sin apparatur, med pleasure gun, den var ju snygg. Nu har han ju Pull the pin of my love grenade. Det känns ju bara så. Dra ut sprinten från min kärleksgranat. Som du var inne på, Marco, som vi alla tror jag håller med om. Där har vi ett ryggtryck igen. Du har skapat ett pull the pin of my love grenade. Det är ju som, det blir nästan roligt på något sätt. Ja, den måste jag skriva in här. Så den var rolig. Ska jag skriva den tyckte jag var fin. T-shirt. Så den var bra. Full. Okej. Det är konstigt. Är det han som skrev texterna, Vinnie Vincent? Det tror jag. Han står det som framgår, Ja. Så det är inte Donna Strum som har varit där och pillat och lagt in dem? Det tror jag inte. Men allt är ju möjligt, för att när man håller på med låtar och sånt där, och det säger man ju, jag tror att det var till förra plattan, att det kan ju komma någon med en idé. Idén är kanske bara diffus så här och väldigt liten, men tillräckligt mycket för att den träder in i låten, men inte tillräckligt mycket för att den ska få en text. Att de får följa med text. Men är det inte det typiskt Melodifestivalen, att helt plötsligt står det 50 namn under en låt? Ja, det är ju. Som är 3 minuter
Vad har de gjort? Den tar jag gärna den diskussionen, fast inte den här podden. Nej, jag förstår mig inte på det. Det är 3 minuter och det är 50 man som har skrivit en låt. Alltså. Vad har de gjort i låten? Men några grejer som var lite roligare. Jag tycker fortsatt så är det ju bättre gitarrsolon än på debutskivan. Aningen bättre. Och sen hörde jag faktiskt en koskälla på den här låten. Det trodde jag inte efter förra plattan. Ja, om man lyssnar noga där i början så hör man är ju en koskälla. Alltså, det är ju inte dumt. Det har inte jag tänkt på. Alltså. Lyssna en gång till så tror jag att du får jag lyssna på Dirty Rhythm. Ja, men som efter de 2 första spåren att han har ju gått tillbaka lite mer mot klassisk rock'n'roll och försöker liksom hämta element därifrån för att få till en lite vassare skiva. Han lyckas ju bitvis. Ja, men det var ju som jag klippte in i den här senaste podden där vi har, när vi pratar om det här gitarrspelaren till Boys of Gonna Rock, att han håller på nudlar som du kallar nudlande. Och så hänvisade jag till Lick It Up-turnén, att det är väldigt mycket så. Och så sa du, ja men han hade ju sina stunder på Calling Dr. Love i Sydamerika, eller när han var i Brasilien och spelade där. Och så la jag in det i klippet. Och det solot, det är ju jävligt, han gör ju grejer till det, men han gör ju på så himla bra sätt. Att det låter modernt, men det är lagom dos. Det behöver inte dra ut den här pinnen från handgranaten så att det exploderar rakt till oss och vi dör utav trudelutter och sånt här. Så det där var precis, och jag tyckte det var väldigt bra koppling när man fick ihop de där klippen och höra tank och sånt där, så förstår man lite mer åt vad vi inte gillade på den skivan egentligen. Jag tror det är därför vi är så frustrerade, att när vi vet hur bra det kan vara, men när det så sällan blir det. Ja, men det säger vi ju på hela skivan. Ja. Vi tycker att han gör ju bra låtar, men varför blir det så här? Och då är det någonting som är intressant där. Vi går på den 3:e låten, Love Kills, och nu Bernt. Inte en Queen-låt, Love Kills. Alltså han snott från Queen nu. Är inte Nazareth? Love Kills. Nej, hur går den? Love Hurts. Love Hurts. Medan ni funderar på det där, både ni och ni som tittar och lyssnar. Jag har skrivit akustisk Kiss-gitarr. Välstämt. Jag är ingen musiker. Och sen det märkliga att, och det är den här låten som är mest drabbad. För man gav ut en remix på den här plattan 2003 på CD. Och den är nedkortad med närmare 1 minut. Den här som jag har lyssnat på min CD är 5:30. Den som ni kan lyssna på strömmande, den är 4:30. Vad tog man bort för något då? Ja, det har jag försökt att räkna ut. Och jag har lyssnat på dem båda två. Jag kan fan inte komma på vad det är som fattas. Men det är 1 minut som är borta. Ja, det är 1 minut är ju väldigt mycket. Ja. Och sen det som vi pratade om, att den var med i Nightmare på Elm Street. 4. Men att den även där verkar i olika... Man har ju redigerat om den här några gånger och det blir liksom mindre och mindre kvar av den. Och man har tonat ner den. Ja, både bokstavligen och bildligen.
Ja. Så att det Så där att får väl det- Alexander Bergdahl gräva i, som är stor fantast utav både skräckfilmer och framförallt den här serien. Och många andra sådana serier också. Ja, det skulle vi kunna säga till Alexander. Det skulle han kunna göra en podd på. Rockmusik i skräckfilmer. För det finns mycket att välja på. Ja, Och så, eller så är det bara jag som tror att det finns mycket att välja. För det kanske inte är så mycket. förresten, innan jag glömmer det. Det här fick jag reda på igår utav en Sparks-fantast. Det finns en film som heter Rollercoaster eller Berg-och-dalbanan. Det är en sån här som är gjord i ett format där det skramlade jättemycket. Sensoran hette det på den tiden. Ja. Och Kiss skulle ha varit med och kört 2 låtar. Av någon anledning som inte jag vet om. Det kan ju ha någonting att göra med att de redan var på ett annat nöjesfält och spelade. Så kommer då mina andra idoler Sparks in och drar 2 låtar. När Sparks är som längst ner på sin karriärstege. Intresseklubben antecknar. Jag slänger in det. Du fick in Sparks nu igen. Jajamän. Det är otroligt. Ja, Och ja. jag visste inte ens att det fanns kopplingar mellan Sparks och Kiss. Men nu, Okej. har Nu vi. hittar du en koppling. En svag men ändå. Den var Okej. godkänd va? Ja. Och Daniel, nu kommer Daniel. Nu är han passionerad här. Det här. Ja, men jag tycker att här ser man ju stråk av Vinnys melodiska och sköna gitarrspelande i den här låten. Det är jättehärligt att höra. Så gitarrmässigt så kanske det är en av de starkare låtarna på skivan. Sen är det en okej 80-talsballad. Den låter ju som andra som for runt på radion på den tiden. Rätt bra. Sen vet jag att jag har hört att det var snack om att Vinnie Vincent skulle spela in en ny låt till Elm Street. Men att han hann inte göra klart den. Har jag hört under året. Jaha. Jag vet aldrig vad det blev av den. Om det finns någonting av den. Men det var snack om att de skulle göra en låt specifikt för den här. Men det hanns inte med utan de fick ta den här då. Men okej, härligt att höra Vinnie spela gitarr på ett sånt fint sätt. Och han sjunger ju väldigt bra då, sångaren också på den här låten. Så att det var väl ett bra val just det året att släppa det här som en singel. Ja, okej. Det ser man. Usch då. Det här blir svårt det här. Jag tycker det är typiskt för 80-talet. Ja, det är det ju. Stark refräng. Versen tycker jag är skittråkig. Han bara maler på om sin kärlek och det händer ingenting. Och jag tycker det är så typiskt 80-talsballad som många har gjort som är så intetsägande. Man försöker ha hittat någon karbonkopia att det här ska det låta. Och så är det ingenting eget i det hela. Förutom refrängen som är starkare än vad själva versen är på den här låten. Jag tycker man väntar på det. Och till slut blir det att det här var ingenting för mig. Fast de gör bra prestationer och så, det är inte det jag hakar på, men vi säger så här, det sprätter inte till i baguetten eller det kommer inte en tår i ögat eller någonting, det händer ingenting. Så att inte min men grej. så tycker jag alla ballader är i och för sig, men man kan ju uppskatta hantverket på något sätt. Jo, men det finns ju ballader som är bra. Ja. Det kan du inte säga. Det finns ballader som är bra. Men generellt så för mig så föredrar jag ju någonting med lite driv i om jag ska lyssna många gånger. Sen finns ju vackra ballader. Men till exempel när vi nämnde Love Hurts med Nazareth, en sån låt går inte att stå emot på grund av den fantastiska sången och så. Det är ju helt otroligt bra, men på den nivån är ju inte det här. Nej, det här är långt ifrån den nivån. Det här är i Nazareths skrivbordslåda eller den som hamnade i källaren hos dem. Ja, det kan ju låta så här, men vi låter den vara. Då går vi på Naughty Naughty. She's never been, no, she
Vem vill börja på nåti här nu? Nu är vi tillbaka. Vi kör på Bernt. Han ser ut som han vill öppna snusklådan. Jag har skrivit kör på den. Eller står det kör kanske? Mycket kör som jag gillar. Eller är det mycket kör som jag gillar? Jag tror det kan vara kör. Jag hoppas att det är kör du gillar. Annars kommer du få det här kallas för Bernie, Dirty Bernie. Det är inte längre The Voice of Reason Sweden. Nej, det Voice Reason, den är borta för att han säger inga sådana här saker. Så då humlar han lite så. Det hade han gjort om han satt i Sverige, tro mig. Jaha, okej, ja. Jaha, så du tycker körerna? Ja, det har jag noterat på den. Ja. Jag tycker det var ganska skön rocker och rätt skönt gitarrsolo återigen. Jag tyckte det är skönt att höra att han kan ändå hålla sig hyfsat. Han har ju en fäbless för att köra de här finger tapping eller vad det heter. På samma läge. Det kom tyvärr in i nästan alla solerna. Men det är färre gånger, kortare stunder. Så man hinner höra några av hans bra licks. Sen är återigen såna här häftiga rader som han har knaprat ihop där eller fått fram där på skrivmaskinen. Hurricane Jane, give me Novocaine. Alltså, det är så dåligt. Så, att, så tyvärr faller det igenom i texten i den här lite grann. Men samtidigt, när man lyssnar på en sån här gammal platta så är det ganska kul att titta efter såna här tokiga formuleringar. Så att det gör inte så mycket. Ja, när det gäller Vinny så är mycket sånt. Vi har ju inte Novocaine i Sverige så att, och det är väl lika bra det. Ja, det är lika bra det. Varför har vi inte det? Det är en blandmedicin. Man får ju inte blanda mediciner vad jag förstår. Jag vet Anders Tegner, han köpte alltid mycket medicin i USA. För det var det Novocaine och en till han alltid köpte eftersom de inte finns i Sverige. Och den tar bort symptom. Till exempel har du huvudvärk. Ja, du är fortfarande sjuk men du känner ingenting. Eller är du förkyld jag vet inte vem av oss som inspirerade vem, men han åkte till USA långt innan mig. Men jag känner igen, det finns två grejer som jag alltid köpte. Det var dels alltså de här värktabletterna, Tylenol och allt vad det nu hette. Det var ju antingen extra strength eller så var det extra fast. Eller, alltså det var extra någonting. Och det fanns ett gäng olika sorter. Så man var ju tvungen att bestämma sig för, ska den vara extra stark eller extra snabb eller vad ska den vara? Och sen fanns det någon slags antiförkylningspreparat man kunde ta. Så ifall man åt det, visst hade förkylningen kvar, men du kände ingenting. Nej. Du var helt bombad i huvudet. Tips är bara det att gå inte och sök jobb samtidigt som du har den där i kroppen. Det är bara tips från en som vet. Jag är lite chockad här. Du är dirty minded och sen är du medicinman. Sen är du medicinman mitt i det hela också. Vad är det här? Jag har ju jobbat på medicinföretag i ett de här antal åren i garderoben var inte bra, Bernt, det där. Man har varit tid med vissa saker där, skulle jag säga. Ja, jag hör det. Usch. Medicinman mitt i det hela också. Okay. Ja, jag kan ju berätta annars om ni känner till Kåvepenin, det är ju allas favorit. Alla har provat Kåvepenin en gång i livet och sen bara tänkt att det där gör jag inte om. Jag jobbade ett tag på företaget som tillverkade Kåvepenin. Jag åkte ut dit för jag skulle gå igenom deras datorer i fabriksområdet. Jag avrådde från det väldigt mycket. Ja, då fick du Kåvepenin i dig. Alltså det är Kåvepenin ta med fan överallt i en fabrik som tillverkar Kåvepenin. Så att jag var där i en arbetsdag, jag var sjuk i 4 dagar efteråt. Fy fan, vad sjukt man blir för mycket penicillin. Ja, det där, jag tror du kände efter för mycket. Du var hög och du förstod inte vad det var för någonting egentligen. Det där inte var hög det som man blev där. Jag vet det fan skott. Då går vi på mig här då på nåti. Snusket är tillbaka. Och sen skriver jag Vinnys fantasier, de är inte att leka med alltså. Det är farligt alltså. Det är farliga grejer. Jag ser ju framför mig den lilla okej. Och så en bild på Vinny där det står snusket är tillbaka.
6 råd i sängen från Ja. Windy. Ja. Nej. 6 råd i sängen, inte 6 Ja, råd. 6 Där har du ju råd. det är ju thumbnailen till det här avsnittet. Det är ju perfekt. Ja, fy faskan. Det är lite för mycket. Hans fantasier är livsfarliga alltså. Jag förstår mig inte på det. Nej. Och jag tycker låten var lite tråkig. Solon däremot var bra, som du säger. Att han har tänkt till lite ihop med låten. Den funkar. Det far inte iväg och han slutar direkt när det börjar klia i fingrarna. Så slutar han och så återgår han till låten. Så att han verkar ha tagit kanske KV-penin eller någonting annat. Så att han håller sig lugn där. Och sen var det här med texter. Det finns lite Kiss-referenser i den här. Det var den här som jag hittade. All Hell's Breaking Loose och sånt här. Och Balls to the Walls från andra grupper. Han är väldigt duktig på att sno textrader som han fastnar för sig. Där balls, det låter grymt, det ska vi ha någonstans här. Och så där. Inspiration heter det oftast när man vill sno någonting. Och det har jag lärt mig som reklam. Inspiration. Yeah. Jag är inspirerad. Vad är det för skillnad på inspiration och transpiration när man skriver låtar då? Ja, det vet jag inte. Förklara gärna, Bernt. Nej, jag vet inte. En del säger att de har transpiration när de skriver låtar. En del säger att de har inspiration. Det låter ju lika, men det måste vara olika, va? Jaha. Jag har aldrig hört transpiration. Är det som transpirerar att man bara koppar av någonting från någon annan? Och Vet sen, inte. är det så här melodifestivalsgrej? Man transpirerar andras låtar hit och dit och så gör man om dem till från Diggiloo till Hej Hej och allt möjligt. Det låter som Bert Karlsson-tiden här på 80- och 90-talet. Nu går vi över till en riktig klassiker från 70-talet. Burn. Just det. Eller hur var Deep det med Purple. den här? Deep Purple, va? Ja. Deep Purple Burn är ju en superlåt som står sig forever. Den är ju hur bra som helst. Ja, får jag börja? Får jag börja? Varsågod. Jag vill Kör. börja. Ingen Burn-klassiker, skrev jag. Nej, det är inte många som... Jag trodde först, är det cover? Gjorde han en cover på den här skivan? Nej, det gjorde han inte. Tråkig. Solot annorlunda. Och han är tillbaka lite till legendstatusen när han gör solorna på den här låten och gitarrspelet. Lite Creatures-feeling på dem, tycker jag. Men låten i sig själv säger ingenting. Men hans gitarrspel och så, det här måste jag säga en bra brasklapp till Måks låt. Han blir väldigt tråkig när han ska hålla på med den här falsettsången. Det blir väldigt tråkigt. Det händer ingen dynamik, det finns ingenting botten. Det är bara här uppe och skvalpar högt upp. Och det blir jävligt tråkigt. Och det är ju det som är med originalet, riktiga Burn som vi känner igen från 70-talet. Den är ju hur grym som helst. Det kan man ju inte... Det är ju en helt annan division. Det är ju Premier League. Det här är Korpenligan ungefär, tycker jag.
Så att det är vad jag tyckte. Jag är besviken, Marco, på dig nu. Alltså, är du besviken? Ja, jag är besviken nu. Du har ju missat det bästa i hela låten. Jaha, vad är det? Precis i början. Du gillar ju Formel 1, eller hur? Ja, det spelar ingen roll. Sådana där enkla förföringstrick går jag inte på. För det är ljudet som är i början. Alltså jag satt och lyssnade och tänkte att det här får Marco igång på. För det här är Formel 1-gitarrer. Nej. Och du tittar gärna och ofta på Formel 1 motorsport. Ja. Så att jag menar, same but different. Det låter likadant i alla fall. Ja, dagens Formel 1 det låter inte så mycket. Ja, okej. Du måste ner till 80-talet. Då lät det förbaskat mycket och du hade ingen trumhinna kvar. Då lät det mycket. Ja, Daniel. Ja, så hade inte du någonting att säga om låten, Bernt? Jo, att jag är besviken på dig. För jag tyckte om det här ljudet, det här gitarr. Var det enda du tyckte om på låten? Ja. Sen kan jag ju för sig ta upp, när vi ändå är i farten, att originalbörnskivan fyller 50 i år. Och jag skulle vilja träffa den personen som kom på att de skulle ha stearinljusgubbar på omslaget som ser alldeles så här oljeinsmetade ut. Ja, den är rätt så häftig idé egentligen. Väldigt 70-tal tycker jag. Men jag skulle vilja se in i hjärnan liksom. Ja. När kom de på det? Och varför? Vill man se en sån här riktig flashback till 70-tal, då gör vi en shoutout till Queen Vlogcast. De gjorde en 74 special här. Vilka album som kom ut 74. Och så är Mikael Almse hemma hos sig, så han prytt väggen bakom. Han har sån här skivskåp, så han satt alla 74-omslagen. Det är väldigt mycket speciell design på 74-omslagen. Och det är väl ungefär som vi refererade alldeles nyss här till det här typisk slutet av 80-talsomslagen. Alla perioder har sin, att det är mycket, och det är mycket sådana här specialgrejer. Man skulle dra ett lakan åt sidan och sånt där. Och mycket häftigt. Jag rekommenderar att titta på det oavsett om man inte gillar Queen eller inte, för de tar upp alla banden som kom ut med skivor ungefär 74 som de tycker är intressanta. Så det finns mycket intressant på det. Och då måste jag fråga dig, Marco, betyder det här att vi inte behöver göra vår 1974 års special? Eftersom, går det att toppa det som de har gjort? Ja, det går alltid att toppa. Allt går att toppa. Okej, så att den kommer tids nog. Och då... Nu vill jag höra Daniels recension på Burn här. Ja. Han ser laddad ut. Jag kan spinna vidare på Bernts grejer om introt. Men inte ens det har han kommit på själv in i Vincent. Det är ju ganska tydligt inspirerat av den här Mötley Crüe-låten. Kommer ni ihåg den? Kickstart My Heart. Men den kom väl ändå... Nej, den måste ha kommit före. Jo. Nej. Jo. Kickstart My Heart kommer 89. Var den på Dr. Feelgood? Men grejen är då att den inledningen... Men lyssna här då. Mötley Crües inledning är ju stulen i sig från en annan låt. Aha. Så restarten är på en annan låt. Så även Mick Mars i Mötley Crüe stal introt. Så det kanske var den... Ja, jag vet inte, men det kan du kolla upp sen. Jaha, det ska jag kolla upp. Ja, du brukar vara duktig på att kolla upp. Så det är duktig pöjk. Ja. Jaha, okay. Så att men den inledningen är ju tydligt hämtad eller inspirerad från den typen av intro. Jag kommer inte ihåg vad originalbandet var som gjorde det där. Sen är jag ju lite besviken på Bernt, då. Jag trodde Bernt skulle fastna för den här låten på grund av en väldigt tydlig schlagergrej. Och det är den här fantastiska tonhöjningen. 2/3 Tonartshöjningen, herregud. Tonartshöjningen, ja, det är en jättefin tonartshöjning. Till och med när man tror att de sjunger som högst så kan de gå ännu högre och sjunga slutet på den här. Jag får ge den en ny chans helt enkelt. Ja. Marco får lyssna mera på Formel 1-ljudet och jag får ta tonartshöjningen. Ja, det finns mer att hämta i den här låten. Jag tycker den... Du gillar den? den? Ja, men okej, Rocky. Mina förväntningar på den här skivan efter första var väldigt låga. Och jag antar att det är därför jag har tyckt att de flesta låtarna är ganska bra. Hade jag hört Creatures of the Night innan och sen fått den här, då kanske jag hade haft en annan inställning. Men jag tycker den är helt okej. Och sen tänk om man fick ersätta det här fingertappandet i solot med lite längre toner och lite böjda strängar. Då tror jag den här låten kunde bli ännu bättre. För att här misslyckas han lite med gitarrsolot. Han försöker ju komma tillbaks till det där, men det är svårt. Inte hålla sig riktigt och så faller han tillbaka i de här gamla synderna från första skivan.
Men det finns en bra kärna i den här. Någon skulle säkert kunna göra en ganska cool cover på den här låten om man fick ändra lite här och där. Men helt okej, tycker jag. Ja, det var intressant. Det här tyckte vi lite olika allihopa. Det var lite roligt. Let the freedom rock. Det låter ju bra det här alltså. Ja, och så börjar de med en variant på Jimi Hendrix nationalsång där, eller om man ska säga gitarr. Det är ju nästan hela amerikanska nationalsången där i början. Så det tar ju ett tag innan det drar igång. Sen vet jag också att den här sången fick lite kritik för att ha plockat från andra låtar. Det var något band som heter typ Sin som släppte en skiva 83. Och då tror jag att han som hade skrivit den låten stämde Vinn eller något sånt där. Jaha. Och det blev någon liten, när han gick bankruptcy, vad heter det, när han blev bankrupt, säger man så? Ja. Silent letters, de är svåra. Ja, så då var det lite snack om att den här ville ha lite ersättning. Han som hade gjort den här sidan. Ja, det får vi det är någonting, men jag har inte hört den, eller jag har säkert hört den för 15 år sedan när jag läste om det, eller 10 år sedan, men jag kommer inte ihåg hur den gick originalt. Men det finns någonting där som han har lånat lite för mycket. Men det är återigen ett bra riff, en ganska bra låt. Sen har vi då en Animalize-koppling på den här, och det är ju det att han börjar med ett intro-riff, sen glider han över ett ganska snabbt riff, och det är väldigt likt det snabba riffet i Lonely is the Hunter från Animalize 84. Den är tillbaka igen. Ja, alltså det är väldigt, det är i stort sett, det upplever jag. Och Lonely is the Hunter är ju en bra låt, så det är därför det är mycket återkopplingar till den då. Ja, nej, okej. Jag vet inte, men det är ju ett parti i sticket till Lonely is the Hunter, då är det en snabbt parti. Och det är ju i stort sett bara plankat och lagt in i den här låten. Så att det var en kul koppling. Han verkar ha någonting med Animalize. Han kanske kände att jag ville egentligen vara med på den där skivan eller någonting. Det var just innan han fick lämna bandet. Ja, för ryktet säger ju att han hade massvis med klart. Ja. Jo. Men han fick, och det är det som jag tycker lite konstigt, han fick ju sparken efter turnén. Eller fick han det egentligen? Det är det man skulle vilja veta. Är det så, eller är det en efterkonstruktion och sånt här? Eller skrev han låtar under turnén som han tyckte och presenterade för bandet där?
Han berättade i den intervjun som jag har lyssnat på från 2018 om det här paketet som han hade. Och det är ju framförallt de här Warriors-låtarna och så några till. Som man då, först så säger han att han presenterar dem för Kiss, vilket var inte riktigt sant. För att de presenteras via deras road manager. Och då är vi tillbaka till förra podden. Då det var road managern som tog hans låtar till Chrysalis och sa, de är intresserade av dig. Vi kör. Tillsammans med Dana Strum då. Ja, och sen om det var så eller inte. Vem vet? Jag var inte där. Nej, det är mycket prat hit och dit och sånt där. Sen tycker jag solot på den här låten är ju, nu är han helt tillbaka nästan på första skivan, tyvärr. Ja, här nudlas det. Ja, det funkar inte alls. Förutom de sista 3 sekunderna, de är rätt bra. Okej. Då håller han ut 3-4 toner där, det låter rätt bra, men resten kan han skippa. Men bra riff, bra låt. Jag skrev banal. Rockig, men inte så mycket mer. Och sen men att han använder... Ja. Va? Ja. Jag glömde en sak som jag såg i den här låten. När man lyssnar på den och tänkte jag, sa han verkligen det jag tyckte han sa? Jo, då kommer först en textrad. Shout out loud. Och tänkte man, shout it out loud. Okay. Och så nästa, precis efter det, We got your rock. Och det är ju från den Freely Comets skiva, det är från första skivan där. Kan det verkligen vara som slump att han har Kiss-titeln från Destroyer före titeln på ett spår på Ace Frehley's första? Det känns nästan... Ja. Eller ser det liksom jag har skrivit faktiskt där, för jag tyckte låten var sådär, men så skrev jag, använde mycket textreferenser från andra låtar. Ja, jag måste nästan kolla. Och andras låtar. Och då skrev jag också som en fråga, är det en Vinnie-grej det där? Mm. Är det så att han, för att ibland... Det är den här balls through the wall som du pratar om också. Ja. Och ibland är ju texterna väldigt konstiga. Börjar du läsa så här, vad är vi någonstans i det här stycket? Vart är vi på väg någonstans? Helt plötsligt kastar han in det här, take the pin of the hand grenade. Och den bara kommer helt plötsligt i någonting man inte förstår riktigt. Vad fan kom det här ifrån? Eller som balls to the wall i den här texten. Jag får med att, ja men varför slänger han in det då? Så tittar man på texten. Det finns, rimmar det, okej, det kanske låter bra. Men det finns, det är ungefär som... Rock of Ages är med också, det är ju Def Leppard, den kommer väl in och här. Vi kan göra en koppling till en nutida artist som fick kritik här nu för sin senaste skiva, Beyoncé. Country Beyoncé. Ja, att hon är inte bra på att skriva texter. För det kommer rader här och där och det finns inget sammanhang. Men så tänkte jag, men är det inte rätt så typiskt för den typen av musik hon gör, att det är mycket så här, man kastar en mening hit och det finns mycket man ska förstå däremellan. Så att det är någonstans där att det kommer rader, det låter bra. Ja, men har det någonting med låten att göra i sig själv? Nej, kanske inte, men det låter jävligt bra. Men kan det vara någon typ av, vad heter det, hommage till rock generellt, den här låten? Det kan det vara. Jag också. tänker på att jag ser ju fler här, liksom, det finns några Rat-titlar här också. Lay It Down var ju en jättebra låt med Rat, och det kan ju vara någon sån där typ av passning till andra rockband och vi ska enade göra Sabaton har ju gjort en sån låt. Där du kan följa massvis med låttitlar och skivtitlar genomgående hela låten. Det är så här, vi went for hellbent for leather och we are gonna be nasty och nasty. Och så massvis med så här olika referenser. We have the metal heart och så bara, fan, det är bara titlar efter varandra och de har fått dem i ett sammanhang. Och samma har väl Rammstein också gjort en låt. Samma har Rob Halford gjort på en av sina soloskivor där, kommer jag ihåg också, gjorde han en sån där låt. Han refererade till Hendrix och allting. Så att det är inget ovanligt, det är lite otydligt här att han har gjort det, men det verkar nästan som att det är så. Men det heter ju Let Freedom Rock och det kan ju vara som du säger att du har kommit något på spåret, att Vinnie hade en idé. Vi sätter dit alla klassiska titlar och sånt här och sånt här. Så att det är lite det finns mycket såna här grejer man kan plocka till t-shirt om man vill ha häftiga slogans eller quotes som det heter på engelska. Man vill kasta ut någonting och säga. Vi kan få pratat mycket, men har någon frågat mig? Vad tycker jag om det? Men du har väl sagt vad du tyckte om Let's Freedom? Nej. Har du inte gjort det? Nej.
Jag tyckte du sa någonting, men det Ja, var ja, ingenting. men- Okej, men då, vad alltså- tyckte Bernt då? Alltså jag andades och... Ja, Ja, jo, så här. Tack för att du frågar, Ja. Marco. Det var trevligt av dig. Jag skulle säga så här, jag tycker om början på den. För den låter lite grann som när man ska gå på en klassisk konsert. Det är alla dessa ljud, det är lite stämningar och lite sånt där. mhm. Sen finns det en liten kul sak. Och det här funkar ju om man lyssnar i högtalare. Det funkar säkert också i hörlurar. Och någonstans precis i slutet när alla stämt sina instrument och det blir alldeles tyst, så är det någon som kastar en sked ut i mitt kök. Det tycker jag är lite kul. En sked, ja, okej. Och ja, det låter som någon tappar en sked, men Jaha. eftersom stereobilden blir ganska bred så låter det som att det är ute i mitt kök så är det hållet. Så det tyckte jag var lite coolt. Och sen, och det har vi förvisso redan varit inne på, nämligen den amerikanska nationalsången, att det är precis som att det är bara jänkarna som får ta den i tid och otid och sen trasha den i alla sina låtar. Jag hör väldigt sällan någon ta Du gamla du fria. De enda som gör det är sådana band som är väldigt mycket ute på, vad kallar man det nu för, alternativa högersidan. Och då blir det ett jävla liv istället. Men när amerikaner gör det i låtarna, Okej. då är det helt okej. Då skulle jag nog kunna dra en rolig koppling där som jag tyckte Sabaton, de firar ju här nu, var det 25 år har jag för mig. Och de pratar om varje skiva. Och det som jag tycker är lite roligt med Sabaton, det är att de har ju spelat in den här skivan om svenska kungen Carolus Rex. Som en hyllning till den storhetsperioden, och är väldigt, om börjar du lyssna på den så är det väl ingen hyllningsskiva, det handlar väl mer om historiskt och hur brutalt och hårt, hur många som drabbades av det egentligen. Om man börjar lyssna, men vill man bara ha de här ytliga referenserna, då kan man ju få det till en väldigt höger skiva, de är nationalister och allt det där. Och han sa ju det, att sångaren där, att det var lite roligt, här har vi haft låtar om nazister hit och dit med blitzkrig och allt möjligt och The Final Solution och sånt där. Ingenting har sagts i Sverige. I Tyskland har man väl tyckt aj, varför ska ni sjunga om det här? Men man har ändå tyckt att det var spännande. Men så gör man en skiva om Karl XII:s tid, stormaktstiden. Och det blir ett jävla rabalder. De är nationalister och alltihopa. Och där kommer, och det enda man kan läsa de här journalister, det är att de lyssnar ju inte på skivan. Det är till och med en livstid i krig, som är en väldigt fin låt som Sabaton har gjort, som handlar om en karoliners väg och vad ödet är. Jag ger mitt hjärta för landet, vad får jag för det? Ingenting, bara död och elände. Och väldigt bra låt. Så att det är ju inte att de hyllar krig, de sjunger ju om krig på ett helt annat sätt, men lägger du inte ner tid och lyssnar på det, då blir det ju som du själv vill. Så har det ju varit egentligen i alla tider. Jag kommer ihåg när jag växte upp, jag har nämnt det tidigare, så jag var väldigt förtjust i den här debutskivan från Clawfinger. Hela deras USA-lansering gick ju rakt ner i stöpet när de släppte sin första singel, Nigger, som är då en antirasistisk låt. Men det räckte ju med det ordet, så var det ju kört. Ja, då var det kört. Ja, angående den här Let Freedom Rock, jag blir mer och mer övertygad, för nu satt jag här och tittade lite grann, och då har de ju också med en titel från W.A.S.P. debutalbum, B.A.D. med punkter mellan bokstäverna. Det är hopp för W.A.S.P. Så att det känns som en hyllning till samtida rock. Det är lite kul, annars brukar man ju referera kanske långt tillbaka till inspirationen, men det här är som en hyllning till banden runt omkring på 80-talet. Ja, det är lite häftigt. Men eftersom nu alternativhögern har kidnappat Karl XII, som inte ens var någon nationalist på det viset, så vill jag göra en shoutout till musiketablissemanget. Vi snor Gustav III. Han får bli hårdrockkung istället. Operakung, ja. Ska bli hårdrockskung? Jajamän. Jag menar, kan man ta saker ur sitt sammanhang och göra om det, ja men då skulle vi kunna, vi tar Gustav III, han får bli våran hårdrockkung. Han var ju åtminstone intresserad av kulturella saker. Verkligen. Ja, då blir det hårdrockskung. Ja, är du klar nu, Bernt? Jag har varit klar länge. Jaha, okej. Då ska vi börja med That Time of the Year.
Fin ballad. Det är min favorit på skivan faktiskt. Och det var den här som jag hittade tillbaka enligt ett tips på en Facebook-sida. Har ni hört den här, vilken bra låt? Och så började jag lyssna, den är väldigt bra. Jag tycker om melodin och den fungerar bra ihop med Marks låt när han sjunger, för då är det lite lägre toner, det är inte ett skrikande. Men det som jag satt och tänkte desto mer jag lyssnade på den, att det känns som en Back on the Streets part 2. Ja, men det är väl inget fel. Nej, men den håller på samma sätt igen. Okay. Att den är där och den lyfter lite, men inte... Den är bättre i alla fall, för det här är väl lite åt John Norum-hållet, att de har arbetat igenom den ordentligt. Så att men det är lite Back on the Streets-grej tycker jag. Och så gjorde de en video där man får se, och den videon är ju lite annorlunda. Det är ju inte mycket vind i den man får se. Jämfört med första skivan där man såg Vinnie till förbannelse gnida och stå och skaka med gitarren och allt möjligt. Och det får man inte göra riktigt här. Det är lite mer snyggare producerat och mer ett bandkollektiv. Eller mer Marks låter om man säger så. För att han ser mer tilltalande ut. Eller något sånt där. Det var det vad jag tyckte. Det är min favorit på skivan. Rätt fin ballad. Så jag tycker det här kanske är hans bästa sånginsats, Mark Slaughter på skivan. Mest på grund av att den är ganska återhållsam. Det låter väldigt bra. Ett fint solo också på den här låten. Det kan man gå och lyssna på. Den sak som var en liten hyllning till Kiss i den här låten tycker jag kanske slutet som är som fristående. Jag vet inte om du tänkte på den här... Han fingerspelar på en clean elgitarr, alltså ingen distortion. Det är väldigt lik öppningen till Under the Rose på The Elder. Det låter som en väg in i den låten där på slutet. Tycker jag var lite så. Det var i alla fall det första jag tänkte på när jag hörde låten. Det måste vi ju lyssna på. Ja, det håller ju på med mycket gitarrer och sånt här. Ja, man är väldigt känslig när man känner igen gitarrslingor. Och då poppar det upp andra låtar i huvudet. Och det var den som poppade upp första gången jag hörde den här. Men generellt är det nog en av mina favoriter också på skivan. Även om jag är ingen som gillar ballader så mycket, så uppskattar den här låten. Den är bra genomförd. Och men här kan man väl säga att Vinnie visar sitt låtskrivande igen, att han är duktig. Och då har vi en text på den här också som inte är konstig. Den är lite mjukare, helt klart. Det är inga vippar eller något sånt här konstigt. Väldigt kort text också. Om man kollar. Så där ser den ut. Om det syns. Nej, det syns inte. Nej. Det är väldigt vitt. Ja. Det var en kort text. Ja, den är alldeles blank. Så. Jag tog ett blankt blad och skrev text på den. Ja, okej. Ja. Och Bernt, han gillade den inte. Jag har skrivit så här. Skönt sjunget har jag skrivit. När inte när inte sången går upp i falsett. Och så gillar jag gitarrerna. Det är vad jag har skrivit. Jag börjar tro att det här är någonting för oss när vi börjar bli äldre. Vi har svårt på de här falsettsångarna, tror jag. För att direkt när det blir lite mjukare och lite lägre, då tycker jag, shit, nu är det bra. Men direkt när det är där uppe, nej. Det kom ner till bara jorden igen. Det finns en grej som jag då och då får höra från personer, och det är att ju äldre man blir, desto mer jazz gillar man. Jag gillade inte jazz alls när jag var liten. Och nu kan jag tycka att det är helt okej. Är det att du kanske förstår det på det bättre? Det kan ju vara så. Men sen, vi hade ju The Gems som gäster för ett tag sedan. Och de har ju ett alter ego. Jazzgubbar. Ja, just det där när de spelade där. Har du gått in och lyssnat på det? Jag har tittat, jag har lyssnat. Och jag kan säga så här, jag vill ha mer jazzgubbar ifrån The Gems. Så hör ni det här, jag kan ju bara säga att det var ju väldigt roligt hur de såg på de här figurerna. Hur de levde sig in i det där. Att man sitter där och tittar lite skumt så här och håller på att spela. Det var lite fascinerande att man hade tid att göra och hålla på med sånt där. Men det är lite roligt tycker jag. Ja, men någonting är det då med jazz. För jag brukar lyssna på sån här film noir-musik när jag läser deckare för att komma in i stämningen. Och då är det ju jättemycket jazz. Men inte sån här improvisationsjazz, det klarar jag inte av. Men långsam, tung jazz,
ganska enformig, mörka teman. Det tycker jag är jättebra så här när man ska läsa. Ja, men då blir det ju det här att du har en stämningsmusik där bakom. Ja. Det blir som en filmmusik Ja, som går. precis. Och då blir det, allt det här blir någonting i huvudet på när du läser också. Så att det är för att förstärka bild. Och det är det som är bra med läsa, att du får den här att snurra igång lite också. Jo. Än att bara se film där du matas med färdigt. Och sånt där. Då ska man hellre då titta någon gång på lite djupare filmer också. Inte bara så här hjältar som sparkar hit och dit eller något sånt där. Lite så här man får tänka till. Ja, då går vi tillbaks till det barnförbjudna nu igen då. Ja. Och då tycker vi att vi bör börja med Dirty Bernt här nu då. Heavy Petting. Ja. För fan, gud vad roligt. Tack att jag fick börja. Jag har ingenting att säga om den här låten. Ingenting överhuvudtaget. Det är helt blankt. Varsågod nästa. Ja, Har du ingenting att det är säga? inte så mycket, ja, men jag kan förstå varför du känner så, för det är inte så mycket att säga om den. Det är ju en återgång till det här porrskrivandet som man faller in i ibland. Ingenting som riktigt sticker ut i en dålig text. Bara titeln känns ju som lite sådär halvläskig för en farbror som en själv. Men så jag har inte heller så mycket att säga om den här låten. Det är väl en av de svagare korten på skivan. Ja. Jag skrev bara här. Dåligt förspel utav Vinny. Att han klarar inte av det, för det är väl heavy petting här, det är väl förspel. Jag tycker inte han klarar av det, han ska inte hålla på med det. Fruktansvärt tråkig. Skulle ha varit på första skivan, där hade han väl passat in och vi hade väl accepterat det lite bättre. På den här skivan och direkt efter That Time of the Year, det blir nej, han ska inte hålla på med sånt där. Vinny överhuvudtaget. Det där med sex får han lämna åt hädan och återgå till någonting annat istället, tycker jag. Så att det är inte hans grej. Och sånt där. Så vi säger inte så mycket mer om den låten då. Nej. Stackars de som fick lyssna på den här låten här nu då. Och så, då går vi till Ecstasy. You belong to me, beautiful dreamer. You are the only one my heart is beating for. And somewhere out there, I know you're waiting for me. Oh, heaven in your arms is just a dream away. Soon a day will come. We're born to be one. Someday we'll walk in the sun. Young hearts run free. Surrender to me. Everlasting, this was meant to be. Faithfully, ecstasy, you and me, heaven to heaven. Ecstasy will always be. Now
Nu är det fina grejer igen. Va? Ska jag börja här då? Tror det. Då ska jag ännu en ballad. ... Melodifestivalen. Det var den sämsta av de 3. Varför är det med på skivan? Låter som något annat. Kristen hårdrock tycker jag att det påminner mig om. Jesus. Det var min... jag kanske ska bli så här recensent på Expressen. Det låter som en kopia på det jag skrev. Ja, så skrev du samma sak. Det så här, Ecstasy, en till ballad, frågetecken. Ja. Känns som man har hört den flera gånger förr. Tråkig fade-out. Däremot hade jag ett plus på den här som jag tyckte var ganska härligt. Jag tycker det var ganska fint solo. Akustiskt solo har jag för mig att det var på den här låten. Men återigen, 3 ballader. Det känns som de har, okej, om de 2 första inte funkar så har vi en reserv som vi kanske kan göra en singel av. Men jag håller också med, den är betydligt svagare än de andra 2. Så att, nej. Han tappar lite fart här på slutet. Jag tror Bernt går igång på det här som det är lite Melodifestivals-grej och lite kristet inblandat i det här också, Heaven och grejer här nu. Ja, det ser ut. Vad kommer från Bernt här nu? Jag vill egentligen bara säga, jag tycker att det här är en härlig smörsång. Jag visste att det bodde en kristdemokrat i dig i alla fall till slut, fast du säger men att det gör det inte. Jo, det borde. En smygare. Det är en smygare, Bernt. Nej. Vi kan ha en politikerpodd där vi liksom jämför vad som är vad här, men det kanske inte idag vi ska ha den. Nej. Vi kan ju ha den till EU-valet. Vi ska kunna ha sån här... Nej, återgå till låten. Ja, okay. Nej, men jag är nog klar där, tack. Var du klar där? Ja. Vart du upprörd du för att du var kristdemokrat här nu? Jaha, du var så okej. Ja. Det var det. Då går vi på nästa då. Deeper and deep. Nu är vi djupt här nu. She's the kind of girl that I love to love. The angel sacred mystery. Heaven sent from up above. She's a living fantasy. Poetry in motion. She takes my breath away. And when I dream from a fountain of love, 'tis sweeter more each day. Ooh, baby. Yeah, deep in love with you. Oh, yeah, deep in love with you, little girl. Vi börjar med Daniel som gillar det här. Inte. Deeper and deeper. Ja, du gillar väl inte den här typen. Vill man höra ett sånt här Angry Bees-solo från Vinny, om man har en fäbless för det, då är det den här låten man ska gå och lyssna på. Här går han ju riktigt lös på solot. Det är inte min kopp te direkt, så att, jag tyckte inte det var något vidare så. Sen den här låten vacklar lite grann mellan, ska jag vara en ballad eller ska jag vara en rocker? Och det är ju svårt att ligga däremellan, mellanläget, för det blir varken eller, tycker jag det känns som. Det finns ett coolt riff någonstans gömt där under. Men låten är ju lite enformig och så börjar han med de här tråkiga fade-outen. Alltså fade-out varenda låt här på slutet. Det är som att han inte riktigt har orkat få till det här slutet på andra sidan. Jag tycker det är flera svaga kort här på rad. Och det här är ett av de lite svagare korten. Du har lite svårt med de här när de fadar out. Det har jag märkt att det. Du gillar inte det. Nej, det är så. Om man själv gör en låt, då är ju liksom komma på en slutkläm. Det är som om du skriver en text eller om du ska skriva en berättelse. Slutet är ju viktigt. Det är ju en chans att hamra in budskapet eller göra en twist eller göra någonting. Och så bara är man slö och gör ingenting utan vi skruvar ner volymen. Det var ju väldigt inne på hur gör man en fade-out i en text då? Blir bokstäverna bara mindre och mindre då? Nej, men ett dåligt slut. Ett slut som inte är en överraskning i en text. Ett slut som du redan har liksom förstått halvvägs in i boken är ett dåligt slut. Har du däremot en twist, om du tänker film som Bernt är inne på, till exempel slutet i Seven är ju jättebra, eller slutet i det finns ju fler sådana där överraskande slut som inte du liksom har sett komma. Det är ju bra slut i filmer. Det får inte vara förutsägbart, tror jag, för mig. Blir det för förutsägbart blir det lite trist. Och det behöver inte vara något avancerat. Bara göra någon litet fill där på slutet så att det blir
någon liksom avslutning. Ja, Nej, fade-outs går bort. Nej, det kan jag hålla med om, att man måste tänka till färdigt hela grejen, tycker jag. Man ska alltså tänka lite mer Melodifestivallåtar. Om vi tar den här som vann 1984, de som hade Gyllene skor. Den har ju precis, där har det ett slut. Pum. Och sen så det är gör man bra. en paus. Och så en liten tonartssägning på det. Då är det klart. Det är Ja. så vi ska göra hårdrocklåtarna. Ja, jag tycker det. Definitivt. Ja, men om du kollar till exempel, om du jämför, om vi går lite till Kiss då, och om vi kollar Hard in the Shade, som av de flesta anser som en ganska, vad ska man säga, eklektisk platta. Det är många svaga kort där. Och så kollar du på Revenge som är väldigt välproducerad och genomarbetad. Och så jämför du sluten på de två skivorna, så blir det väldigt tydligt att när du har lite brist om tid och idéer så är det lätt att ta till fade-outs. Och när du har tid att tänka igenom och lägger mycket tid på låtarna blir det betydligt färre fade-outs. Så Revenge är ett bra exempel på om man gillar att höra bra slut på låtar. Bra Kiss-slut. Och har du ett bra exempel på dåliga slut. Om man nu inte älskar fade-outs, så kanske man kan göra också. Tycker det är så underbart. Jag vill verkligen veta hur det ska sluta. Det ska bara vara refrängen som går. Det blir som den där låten vi lyssnade på förra gången. Det här förklarar ju en sak för mig. Ja. I början på 70-talet så var jag med pappa på såna här ljud och bild 71 och allt vad det nu kunde heta. Och de hade på den tiden väldigt mycket japansk fusion som de körde på vinyl, för det fanns bara vinyl och rullband. Jävla bra ljud och så vidare. Men nästan alla låtar hade fade-out. Och det betyder att de vart aldrig klara. De fortsätter i timmar i de här låtarna med den här jazz-fusion-grejen. Och rätt vad det är så tycker teckningen, nej fan, nu har ni hållit på en kvart. Nu tonar vi ner. Nu harvar de samma sak igen. Så att, ner med den. Ja, okej. Ja, Bernt då? Tack, det var vänligt. Jag gillar körerna i den här. Jävligt sköna körer. Och så tycker jag inte om den här skrikiga sången. Varför måste han skrika i låtar? Ja, men han vill ju till himlen och allt det här och sånt här. Eller så är det någonting annat, men jag vet inte. Men det känns som att andra sidan är svagare än första sidan. Ja, den är jättesvag. Det värsta är att bästa låten på skivan är på andra sidan. Ja. Men sen resten där, aj. Men då undrar jag en sak. Den här kom ju då 88. Ja. Är den då från den tiden då man fortfarande byggde ett album med en A- och B-sida, eller har vi kommit så pass långt så att vi bara har en sida och så bara slänger vi in låtarna? Nej, den byggs fortfarande. Det är bara att man har inte byggt någonting på den här skivan. Man har bara kört på. Så att jag kan börja med sista låten som Daniel ville här, för att han har tröttnat på den här skivan, tror jag. Vinnie Vincents hela solokarriär. Alltså. Det är den här Breakout.
Jag skrev, den är sist av en anledning, sen behöver jag inte säga så mycket mer där. Och Ace, var är du? Jag vill höra den breakout istället då, så att den är mer rockig och mer, ja det händer någonting. Det här händer ingenting på, det usch. Citat. Väldigt för mycket gitarrsolon, slutcitat. Bernt Månsson, 2024. Okej. Ja, jag har skrivit så här, jag önskar att Vinny valt att spela ett annorlunda solo på den här låten. Det låter ju väldigt, man låter som en papegoja lite grann. Men Ja. jag önskar verkligen det, för den här låten, jag håller inte med om att jag tycker den är så dålig som ni verkar göra, utan för det första så är det ju en tydlig hommage till Ace och kanske Eric Carr framförallt. Dels har de valt det kan namnet, det ju vara det. dels har de valt samma namn som den här låten som Ace och Eric Carr har gjort tillsammans då. Eller Eric Carr i alla fall börjar på den och Ace har gjort klart den. Breakout som man också då kan höra på Revenge på slutet, där delar av i Carr Jam. Den är ju mycket bättre, den låten. Men jättehärligt gitarriff i den låten förresten, roligt att spela. Men jag tror att han har döpt den till Breakout för att det här är den låt som har mest framträdande trummor på hela plattan. Det är mycket dubbeltramp, det är många pukrullningar och jag upplever att den ligger lite längre fram i mixen, trummorna. Så jag tror definitivt att det inte är en slump att den heter Breakout. Och kanske bra sätt att ha som sista låt en liten hälsning till Eric Carr ett par år innan han vek i nårarna. En upptempo rocker som är rätt bra. Men i alla fall, det är ju ingen fade-out i slutet. Nej, det är ju alltid ett stort plus för mig. Så det tycker jag är bra. då kommer den upp ett snäpp. Så att okay. Kanske näst bästa låten på andra sidan, men långt efter den där bra balladen då. Ja, det var intressant. Och där slutar den här pressningen, men sen finns det ju på Spotify finns ju 2 extra låtar. Ja, det är CD, det är från CD. Det är ju det här The Meltdown, en instrumental låt. Där det är jättemycket trummor som åker hit och dit och håller på. Och sen har du den här instrumentala Yay No, I'm Pretty Shot. Och den undrar jag också, är det bonus nu? Får vi prata om det är de här bonuslåtarna. Du går igång på de här bonuslåtarna. Ja, Bernt, eftersom du är så igång på de där så får du gärna förklara vad är vitsen med dem då? Jo, för det första, jag skulle vilja att vi tar en liten tillbakablick till det fanns samma period där det fanns en tv-serie som heter Percy tårar som vi säkert alla har sett. Där så finns det reklam för ett band som heter Chromata 9. Och har man sett videon för Chromata 9, då får man direkt... nu vet jag. Det är det här syntbandet. Just det. Östtyska syntbandet eller något sånt där. Nej, det här är jazz,
alla har svarta polojumpor på sig. Ja. Och det enda man har är att man spelar på allt som går att spela på. Ja, men det är det jag tänkte. Var inte det ett syntband eller var det bara ett progressivt band? Eller vad det var Ja. för någonting? Nu är den här Absolut Chromata 9. Med hits som Ni kommer väl ihåg? Och sommarklassikern. Absolut Chromata 9. Ute nu. Och nu eftersom ni har sett den så förstår ni vad jag menar. Därför att trumsolo påminner väldigt mycket om det. Det är liksom att man överhuvudtaget har ett trumsolo, en hel låt som är trumsolo, är ungefär lika malplacerat som när Sweet 74 tog och slängde in en cover på The Man with a Golden Arm som är ett långt trumsolo, jag tror det är 7 eller 8 minuter långt på plattan Desolation Boulevard. Men jag tycker om det Meltdown för den är så jävla udda, den är så malplacerad så jag förstår att det är en bonus. Malplacerad kan du inte sätta ner. Det är ju en bonusspår så att det har ju aldrig varit tanken att det skulle vara med i albumet. Nej. Men i alla fall, jag säger det, Chromata 9 rules alltså. Jaha, okej. Och det instrumentala då, vad tyckte du om det då när han spelade instrumentalt där? Pratar vi om den här eller är vi på nästa bonuslåt? Den andra bonuslåten? Den tycker jag också om. Det här är den mest udda låten. Det är absolut inte Vinnie Vincent, men jag tycker den är väldigt vacker. Och jag gillar slutklämmen. Jag har det där. Jag har det som about us. Jaha. Och för det ironiska är ju att när plattan är ute så är bandet dött. Ja, de fortsätter ju ett tag med att göra klart sin turné, men bandet är ju dött. Så det är liksom någon slags obehaglig ironi i det där. Någonting från andra sidan graven nästan. Ja. Tell your friends about us. Ja, men jag tycker den där, trumsolot, det vet jag inte vad man ska säga om den Meltdown, men den sista är ju lite roligt för då får man ju höra lite olika genrer i samma låt. Det är lite kul. Det är ju allt från blues till klassisk akustisk gitarr. Och det har man ju inte hört så mycket från Vinnie, så det är ju lite spännande. Sen är det någon amerikansk folkvisa inklämd där som jag tror man brukar höra när man ser sådana här gamla serier som Nord och Syd eller McKayen när de krigar liksom, på den tiden. Det är någon sån här, är det krigarlåten precis innan de går ut och hugger ihjäl varandra? Eller? Ja, det är någon sån där som man ofta hör. De spelar på trumpeterna innan de får ut och liksom döda. Ja, något sånt där. Men den är väl lite rolig. Men som du sa, Marco, man förstår ju varför de är bonusspår båda de här låtarna. Det var ju tur att de inte var med på skivan, för de tillför ju egentligen ingenting. Nej, för det är ju demosar egentligen som man har lagt som bonus då på CD:n för att du ska handla den också då när den pressades. Det är lite roligt att lägga till något extra. Det tycker jag ändå var ett bra beslut på som bonus då. Vad tycker ni om helheten om skivan nu när ni nu har lyssnat på den och diskuterat den? Om ni jämför med den första och sen kom den här. Hur stora fans är vi utav Vinnie Vincent Invasion nu då? För de är ju väldigt olika tycker jag ändå, skivorna. Det finns spår i skit 2 som påminner om ettan, men det är ändå långt ifrån det som vi hade på första skivan. Lite är det ju en bild hur det är inne i Vinnie Vincents huvud. Alltså det är som en orkan av ljud och grejer som var runt och det är svårt att plocka ut godbitarna verkar det som. Han verkar ha tappat den förmågan. Så jag tycker de känns, båda skivorna känns som förvirrade på något sätt. Alltså han vet inte. Det var ju någonting i den här intervjun med Mark Slaughter när de pratade om hur han spelar gitarr.
Och då hade någon sagt till Vinny att men du som är så duktig på att spela vackra, melodiösa solon, varför gör du inte det? Det är för tråkigt, det är för lätt. Han har någon sorts prestationsångest som liksom kräks ut över båda plattorna och förstör hans strålande förmåga som vi alla vet han har. Det är ju det jag tar med mig från den här skivan, att han har inte lyckats renodla sin talang. Han kan inte själv avgöra riktigt vad som är bra, utan han behöver någon bredvid sig som kan välja lite åt honom så att det blir bra. Så att det kanske är sista gången jag kommer att lyssna på de här skivorna. Jag vet inte, det känns inte som jag vill gå tillbaka. Det du säger där är ju rätt så intressant, för att tänker man vidare att det enda gång han har presterat efter det är ju den skivan som han presenterade Euphoria på Svenska Kiss Expo 96 när han var på besök då gnisslades ju den i bakgrunden, den skivan, och han signerade, och det är väl en skiva med 4 låtar tror jag, med fruktansvärt gitarrgnissel. Lite finare än vad det var på det här nudlandet, inte lika riktigt mycket, om jag kommer ihåg rätt så var det inte lika mycket i alla fall. Men han presterar ju där i samband i studio med Kiss 91 när de spelar in det där, och 91, 92, jag kommer inte ihåg när Revenge kom ut, om det var på våren eller hösten, men då 10 maj. Ja, då är det ju 91 de presterar där låtar, och då gör han ju ett bra jobb. Men det är direkt efter det är klart så blir det ju problem, och så blir det stämningar hit och dit och allt möjligt och sånt här. Så att där presterar han, och han har faktiskt, som du säger, inte lyckats, om man ska vara ärlig, prestera efter den grejen, Revenge-grejen. Det har inte kommit ut någonting. Han har inte spelat, han klämde handen i Stockholm 96, och det har jag väl sagt i en podd förut, att det var där hans karriär tog slut, i Stockholmssyndromet, handen fastnade i en dörr, och sen dess har fingrarna varit slappa och de kan bara spela konstiga toner, och jag tror aldrig vi kommer få se någonting utav, jag skulle bli väldigt förvånad om vi får se någonting utav Vinny i framtiden. Han håller ju på med en skiva som vi väntar fortfarande på då. Och kommer den komma någonsin? Nej, jag tror inte det. Den kommer sen. Tror du verkligen det? Ja, den kommer sen, ja. För när den inte kommer nu, då måste den komma sen. Ja. Det förstår till och med jag. Den ska heta Judgment Day. Vad vi vet. Men det var är det vi som ska döma honom, eller han dömer oss och visar att vi skåpet? Det var ju jag vet inte. Marco, den hette ju så förut i forntiden. Men den tiden har ju gått, och vi är ju här nu i nutiden. Och sen vad den heter det för framtiden. Ja, det vet vi inte, men tror du ärligt talat att det kommer komma någonting? Man gick ju ut för, jag tror att ett år sedan, att det fanns en skiva, den var klar, folk har lyssnat på den, och... Var det de som betalade 50 papp för att få lyssna på skivan? Det kan ha varit så. Men... Och ingenting har läckt ut av det. Otroligt. Nej, och det är det här jag tycker är så märkligt. Alla sådana här grejer, de som är den här innersta kretsen, oavsett vad som händer där inne, de håller käften på riktigt. Och jag är imponerad över att de gör det. För att om jag hade varit där inne, i den här innersta kretsen, då har du frågat mig förut, Marcus, skulle jag betala 50 lax? Nej. Men om jag fått en fribiljett, då skulle jag kanske få kommit ut och sagt, det är fantastiskt, det är underbart, du anar inte, den som väntar på något gott. Alltså nästan så här religiös stämning över det hela. Ja, du behöver bli köpt utav Vinny, alltså det är så det är. Nej, jag är inte köpt, men jag behöver bli köpt i så fall. Aha, okej. Ja. Den frågan om det biter. Jag tror inte det. Ja. Får jag bara fråga en grej här? Jag har gjort en notering angående Bill and Ted's Bogus Journey. Att det ska finnas en Vinny-låt med, eller en Slaughter-låt. Som heter Shout Out. Det finns en Slaughter-låt som heter det. Det är en Slaughter-låt, okej, det var så det var. Och det är lite kul med tanke på att där ligger en Kiss-låt. Så att hade nu Vinny spelat sina rätt, då hade det varit en Vinny Vincent-låt och en Kiss-låt på soundtracket.
Men nu när det sket sig och Chrysalis tog och gav skivkontraktet till Slaughter och Dana Strom. Ja. Jag menar, de gjorde 5 plattor, 2 liveskivor och en samlingsplatta. Och hade folk inte gått och dött runt omkring det, jag menar, de hade ju fortsatt. Tänk de fick ju rätt så bra succé fast de hamnade mitt i den här Nirvana-kaoset som var där, så lyckades de ändå harva sig ur. Som Skid Row var ju också ett sånt band som lyckades harva sig ur. Kiss var också förlåtet, Judas Priest och sånt här, men många band där, det är oj. Winger, Poison, oj vad de fick blöda och alla de här, så att det var mycket de här som hade sminket, så att Vinnie Vincent Invasion hade nog inte överlevt det kallbadet, eller stålbadet heter det överhuvudtaget. Om de hade kommit så långt så hade de inte överlevt, men Slaughter hade ju en helt annan image och de verkade vara förberedda, kanske har lyssnat lite på vad händer i, för deras första skiva är ju väldigt 80-tal, andra skivan är ju inte så mycket, och det är den här svartvit omslag, det är någon som slår en liten tecknad pojke eller något sånt där för mig. Så att det passar in i den stilen också, omslagsmässigt och sånt. Så men ska vi bara säga så att jag avslutar det här långa podden här nu, att det var sista Vinnie-skivan och nu måste vi hitta en annan sologubbe och gå vidare, och nu har vi lyssnat på båda bandskivorna, Friedrichs Comet som var ett band, Vinnie Vincent Invasion som var ett band. Nu kommer det inga flera band. Gör det inte det? Vad jag vet. Nej, jag får med att nu är det bara solonamn på allihopa. Vi har ju faktiskt en Friedrichs Comet-platta kvar som vi inte har gett oss på. Vilka är det du tänker på? Är det live-skiva? Live plus one. Där finns det en... Den hyllade Daniel så mycket så jag tycker inte vi behöver ge oss på. Och det Daniel sa då, det var helt rätt. Okay. Den är fulländad, den är bra. Så men det vore ju kul att kolla på Trouble Walking från 89 med Ace. Det är ju ingen den kommer ju, men det är ju hans solo. Det är ju solo då igen. Den gillar jag. Och då ger Richie tillbaka din favorit där också. Men vi har ju vi kanske måste ta tag i den här svåra grejen här nu. Jag tittar Daniel börjar undra direkt, nu får han ont i magen och magsår här. Det är ju Peter Criss. Men jag har ju hört att du gillar ju Peter Criss första solo. Alltså inte den med smink utan den som kom ut där. Jag gillar någon låt där som jag tycker är riktigt bra faktiskt. Ja. Så att vi kanske ska ge oss på det där och försöka förstå vad som är så stort. Och så kommer du hylla Alex Bergdahl efter det här och sen så shit, det här är ju bra. Ska vi ha unboxing också då eller? Jag har ju du unboxar någon, har du köpt den? Jag har oöppnade grejer med Peter Criss. Jaha. Oj. Så att, eller så överraskar vi med någonting annat. Paul Stanley, han har gjort 2 verk. Ett som är ett soloverk. Förresten, där har vi ju... 3. Det heter ju Paul Stanley Soul Station. Är det band då? Ja, det måste ju vara. För att vi kan inte göra fel. Vi kan inte göra fel igen och tro att det är ett soloalbum. Nej, för där sjunger ju andra också. Och inte bara Paul. Ja. Så då är det ett bandprojekt där. Men Live to Win är ju intressant. Så att det är mycket där. Så att vi får fundera vidare på vad vi vågar ta på oss här efter lyssnat på mycket gitarrgubbar och sånt. Och det är ju en utmaning. Ja. Nu kommer vi tillbaka till gitarrgubbar i framtiden också. Så, men jag känner ju att ska vi ge oss på Live to Win, då måste vi ju blanda in Andreas Karlsson i det här. Ja, och sen nu glömde jag faktiskt, vi har ju ett bandprojekt faktiskt kvar som vi inte får. White Tiger. Nej, inte se ut så där Daniel. Det här är tunga grejer som vi måste diskutera. Men vi väntar med den ett tag i så fall tror jag. Alltså, Men vänta. Efter den där Vinnie Vincent. Där har vi ju rockvärldens bästa mikrofonfrisyr någonsin. Men om vi ska hålla på i den här banan, då måste vi ta fram Black and Blue-grejerna. Vi måste ta fram Bruce Kulicks. Alltså det finns så mycket. De kommer långt bak i tiden. Så att vi kan inte matta ut Daniel med sån här
vi måste ta varsamt med Daniel, för Daniel han ser skakad och sårad ut här efter allt det här. Så att, ska vi tacka oss för idag och komma fram till att vi rekommenderar Winnie, men vi låter Winnie ligga i vårten ett tag till för oss i alla fall nu. Är ni på samma spår? Jag kan inte trolla, jag kan inte förändra forntiden. Eller, jo, om vi hade haft en tidsmaskin, då hade jag kunnat göra det. Det har vi inte. Och så att den här tidslinjen ser ut som den gör, och då får vi väl, som du säger Mark, vi får väl tacka. Vem ska vi får tacka? Vi tackar allihop och tackar Winnie och Mork Slaughter och Denna Strömfren och Bobby Rock för ett trevligt band som de hade där, Winnie Vincent Invasion. Tack så mycket!